Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer. Gott folk, välkomna ska ni vara till programmet Lycka till som sänds härifrån Västergatan 423 i Göteborg 916 52. Här kan man kuvertet dagdrömmare där någonstans. Så hittar man två stycken korslagda arbetsblad alltså för att jag ska öppna den. Annars bryr jag mig inte om det överhuvudtaget. Vi har Leif Malmberg här idag trodde vi. Men Leif kunde inte komma så vi får hålla till godo med Claes Malmberg, mindre känd. Så är ju inte arkitekten utan det är ju han, vad ska jag kalla honom för, skådespelaren, underhållaren, komikern och så vidare. Den underbara och alltid lika trevliga Leif Malmberg, Claes Malmberg som kommer lika. Sen har vi en till och glömt av i all hast vem det var. Men någon ska vi väl klämma in i den andra stolen för att väga upp den här, i det här programmet alltså. Lycka till, vi visar några flygbilder över München alltså. Münchenbryggeriet som vi bronde, Halsbruse, bro menar jag som ser ut så där lite grann. Vi gjorde en animerad bild, det är ju vår kära Blarini som har gjort den, har pillat den här. Egentligen ska han hålla på med Göteborg idag alltså. Men han har gjort ett litet, ska man säga det, som ett artificiellt flygfoto över... Nu ser jag ju att det är ju Vatikanstaten eller något liknande. Det är ju som det var. Och vad som helst. Jag har sagt på att det är europeiskt eller vad någonstans där. Och här ser vi hur Gert Lindgård som har ju har ritat en grej. Stora rakt upp i luften sådär. Det var någon annan också. Sen så klipper man in sådär. Det är London plötsligt. Och kom ihåg Jack the Ripper-filmen förresten. Det som Bruce Willis spelar i där. Han så på den där halv kilo hast. Han sagt psykos som fick på tiden. Han kan inte. Den här filmen pratar vi inte om idag. Men det är så mycket. Det kommer att bli med det. Lycka till! Förra veckan på Tutankhamons fötter kom jag ihåg att Gulbanos hade fått ståfräs och sprang runt omkring och vi har hjälpt med detta. Aldrig varit med om maken. Plötsligt så kommer hans föräldrar fram och bestraffar honom för detta. Nu är han ledsen och nu gråter han ut här i krubban. Och då steg den gamla ronkegubben Ronkis ut och sa, nu får det vara slut, sa han till en man som inte alls såg ut som de andra, som hade skägg som är så ut som en vikingahövding. Vad gör du här din gamla viking, sa han. Ska väl du skita i? Då knackade han på dörren och sa, det här får vi göra upp i boxningsringen där inne. Men där låg ett fronting och lipade och hade rökt hashish. Pappa, jag måste sluta med drogerna, vet du, det här går, sa hon. Du måste hjälpa mig. Hjälpa. Och så kramades hon lite några äldre män som inte vet alls vad han skulle göra där. Så, vi måste presentera den för vikingövding som har kommit hit. Vikingarna, sa hon. Är inte det ett dansband? Nej, för fan, det var många tusen år ska dansbandet vikingarna i kung från kungel uppstå. Med Jack Lennstrand och alla de här människorna. Jack Lennstrand, sa hon, låter ju väldigt konstigt. Det är som Jack Daniels, sa han. Jack Daniels. Claes Malmberg då, sa han. Vad är han? Europa vikinghövding. Det var inte han som gjorde Ronny Jönsson en gång i tiden. Jag ska ta fram och läxa upp honom. Han pratar precis som jag, sa han. Nu pratar han inte som jag, utan som Ronny Jönsson gjorde vikingen. Vi hör ju inte den rösten, för det är bara speak over nu. Nu kör en moped förbi bakom ryggen på mig. Det har ju inte alls med den här tiden att göra. Oj, jösses. Precis, jag är hemskt ledsen. Jag sitter... Galle sa fida, kille confida, malco il cuore. Sempre amare, leggiadro viso, il bianco il riso, è menzognero. La donna è volpire, fa più valento. Jag sitter här och jag sitter här och läser i dagens Göteborgs-Post
om tv-programmet som kommer i kväll. Mycket fina grejer. Peter Jöback live på Oscars exempelvis. Veronica Mars kan man titta på. Ettan är detta. God morgon Sverige. 16.10. Det har ju redan varit. Och sen kommer alltså, det förra veckan är detta. Så ni har ingen användning för det nu kan man säga va. Och så är det Bolibompa Berg 18 som vanligt. Det är ju med han Rasmus på luffen. Och så Hotell Cantarell. Har du sett Hotell Cantarell? Vad fan är det? Det är en kantarell och så har de ett hotell och där är de inne, lite som Möpparna är det kan man titta tecknad på. Tecknad grej. Och Bobster, har man tur så är hon, vad heter hon? Sötnosen. Sara någonting. Nej, heter du inte alls det. Jenny. Heter du inte alls det. Och sen så efter det så är det handboll, Polen, Sverige. Men nästa vecka vet vi det. Så nu lägger vi in det här, hur det gick i den matchen. Kolla. Så vet vi det, fast det här är förra veckan, live on tape and proud of it. Angel Eyes, amerikansk drama, tvåan, The Wire 22 och en kanonbra serie som har börjat. Och konsten att som sprängkraft, sån här kulturprogram i tvåan, klockan 20.00 har vi. Påskårsmiljonärerna på 4, 19.30 bland annat. Massa att se på tv om man vill, förra veckan alltså. Vad är det med dig? Jo, vi ska göra den här leken tänkte jag. Kommer ni ihåg den fina? Jag vet inte om du får med den här. Väva vadmal heter den. Det är ju snart midsommar och sådär nu. Och vi ska upp runt stången och sjunga lite grann. Helt kort, den här, kommer ni ihåg den? Ja, det är klart. Väva vadmal, det finns ju den. Väva, väva havre och så heter den. Bro, breja finns det någon som heter. Men den här väva vadmal, ni kommer ihåg den går. Så vävar vi vadmal och slår vi tillsammans. Så vävar vi vadmal och slår tillsammans. Så spolar vi tutor, så vävar vi rutor, så spolar vi tutor. Låt skottspolen gå, låt spottskolen gå. Kommer ihåg den? Helt kort bara, då ställer man ju upp, och vi kommer att lägga in det här så man förstår det. Alltså, ställer man upp de lekande, står uppställda på två linjer, vända mot varandra. Pojkar på ena sidan, flickor på andra sidan. Samma steg upprepas under förflyttningen bakåt på platsen samtidigt som man därmed springer par nummer ett fram. Linjerna springer, titta in där. Springer emot varandra och sen så tar man armkrok på var femte. Och runt, och så sjunger man just den här, så spolar vi tutor, så vävar vi rutor alltså va. Och det är bara början, så har de ju, och gärna, gå gärna in på hemsidan så har vi den där, så vävar vi vadmal alltså. Det är ju långt, håller på väldigt länge här den här leken, varje vers har ju sin. Här exempelvis, om ni ser, då ska ju flickorna är de som står där, pojkarna ska liksom springa så där runt va, i den, så vävar vi vadmal. Får gärna ringa mig 82 15 26 07 08 så reder vi upp den här grejen. Sammy, ska du komma och sätta dig? Ja, jag är helt slut efter de här olika. Kan jag visa också önskesånger som vi ska ta kyrkans gosskor. Som man kan ta, vi spelar väl lite grann sedan i slutet av programmet, stämningsmusik alltså. Så missa inte detta, utan stäng inte av utan var med. Så kör vi detta. Är det någonting du brukar lyssna ja, på? Ja, fantastiskt är det. Jag gillar det. Bra. Du har varit i Spanien? Jag har varit i Madrid. Titta i kamerorna nu här och du vet hur det Madrid, funkar. Madrid. Vad hände där? Jag åkte dit med Schweben den där. Vilken är det? Prata vanligt nu. Ja, men han killen som du hade i ditt program. Okej, okay, ja. Vad heter han på riktigt? Schweben den där. Jag vågar inte säga något annat. Han kommer se det här och flippa över på mig. Han heter någonting vanligt. Men han har ett namn som man kan som man fattar. Ja. Men han gillar att kallas Mini Lamborghini också. Har du gjort den här vadmals leken någon gång? Nej. Aldrig? Tänker du pröva? Om du är med. Ja. Ser vi tillsammans. I alla fall, vi åkte till Madrid. Madrid alltså åkte ni i Spanien, alltså huvudstaden i Spanien. Madrid och ingenting annat. Ja. Och vad gjorde ni där? Vi åkte dit så ofta. Vi kom dit så var det lite off där. Alltså skit själva Madrid. Det var inte mycket som hände i Madrid. Det var lite så här, fan, lugnt och fint. Det var en vanlig dag. Ja, precis. Ja. Så det var lite tråkigt. Så vi hoppade på en buss och åkte ut till en liten by som heter Amorata de la Juna. Okej. Okay. Och så vi har en film där, precis när vi kom in till byn, uppe på ett berg. Vi gick över ett berg och kom till byn. Vi kan rulla filmen. Vi kan kolla på det här då. Vad spännande, är du? Det är fantastiskt. Där är han Schweben den där. Du är på filmning, så tryck på play när du får den. Alltså, nu råkar jag filma när jag ska ge han kameran. Med vilja eller får... Nej, du har misstag. Du... Får den? Fast jag nu missar den, kärri. Ja, missar den inte. Varför gör du så? Är det mitt fel att han kossar missar? I alla fall, där är jag, där är min resväska. Kastar du kameran? Titta, där är jag med min resväska. Varför gör du så? Ja, men jag är på väg ner till bilen. Ska du binda ner? Är det den lilla där ni gör? Där är jag med min resväska. Men har du druckit sprit nu? Nej! Låt din
1999 run to the right side, my brother. Men det är inget konstigt att jag har dåligt rykte. Vad är det? Där är nere i byn. Varför ser de från mig? Varför har de såna kläder? Jag vet så bra att jag är så här redan. Det är ju han den lille. Ja, jag ser ju bara den där. Jag ser ju till den här. Jag sa ju till dig. Ja. Guantanamera. Ja. Fast du, Guantanamera, det här är en remix nu. Då sjunger ju How Many Bitches. Och Guantanamera betyder någonting, vet du vad? Om man gör en liten twist på det, typ Guantelomera eller något sånt. Så blir det How Many Bitches. Alltså hur många är... fina tjejer? Fina tjejer. Det är den remixen vi kör. Vi kom ner till den lilla byn och så var alla de där. Den lilla byn. Och det är någon kille som gifte sig, så de hade svensexa. Mm. Och de tyckte jag såg ut som Lenny Kravitz, så vi softade med dem. Vi drack gratis och softade gratis. Och... vadå? Alltså ni betalade inte för det? Ingenting. Varför inte då? Men jag såg ut som Lenny Kravitz. Ja, men gör, det spelar ingen roll. Lenny Kravitz skulle aldrig åka dit, liksom. Lenny Kravitz skulle aldrig åka dit, eller hur? Klart han skulle. Nej. Han måste ha hus i Spanien förresten. Ja. Nej, jag skojar, men han skulle kunna ha det. Ja. Ja. Men så jag var där och de softade med mig och jag softade med dem. Och så vi drack nacken av oss. Från 12 på dagen typ till 7 på morgonen. Alltså, varför kan det inte vara vanligt om man tar några öl och går och lägger sig? Måste det vara så extremt? Vad menar du? Har du mer att visa? Vi softade. Nej, det var bara det. Var det bara det? Det var bara det. Ja, jag ställer bakom kameran igen. Va? Du kan skicka iväg där på sådana här. Du super ju ihjäl dig varje gång. Det var soft, okej? Vi får ta en liten... en lite sån här mer ordning och reda film här, hur det ska egentligen vara. Varsågoda. Det var efter en middag i Kopparbergs län. Och jag var henne och denne. Jag var uppe och nere och inne och ute i Kopparbergs län. Får jag ingen korv så hoppar jag i älven. Tack Göran. Får jag ingen korv så hoppar jag. Tack för att Jens i älven. Får jag ingen, tack ska ni ha allihopa, korv så hoppar vi älven i Kopparbergs län. Tack ska ni ha för att ni kom hit ikväll. Lycka till! Det var eftermiddag. Vi ska ringa Max Walter i Ystad, nämligen Smygehuk. Vi får se om vi har honom med på tråden hela vägen. Då ska man göra lite symboliskt här. Nu har jag luren i handen så här. Ska vi se. Max Walter, hör du mig? Ja, Walter? Ja, jag är här. Jag har blivit tvungen att fly landet. Jag har begett mig söderut till Italien. Hallå? Jag hör inte Max Walter. Hallå? Lägg ut det här då! Vad är det som händer? Ska en gammal man... behöva vänta. Det är han med. Då ska jag vi se. Har väntat hela mitt liv. Vad är det här för? Ja. Vi ska ha reklam nu. Så vi kommer tillbaks, till dig efter reklamen eventuellt. Ja, okay. Vi hör av oss. Reklam. Kör reklam. Alltså, det är de här förbannade jävlarna som kommer från Tyskland. Han är kass. Han är helt körd. No. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Lampshoppen i Lerum. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer. Jag känner också. Ja. Är vi igång nu alltså? Menar du att vi är igång nu alltihopa? Jag börjar snacka. Claes Malmberg, du är välkommen. Tack, du vet du. Vi var inne på det här, vi har suttit och pratat en liten stund nu. För de har fifflat och haft konstiga grejer för sig där ute. Fick du någon tårta? Nej, det fick jag vid glass. Vid glass fick jag. Då är det fixat. Ja, det kan de. Och här är vatten. Ja, vad trevligt. Och det ser du vilken... Ja, jag fick det stora. Vad har varit i den innan? Ja, marmelad va? Marmelad. Är det? Ja. Hade jag rätt? Carina M. Johansson vet vi nu va? Mm. Jag har druckit det. Vad trevligt, hon är fin. Och hon är fin, du. Fin och trevlig. Jag tror det får man säga. Ja, det är fin. Det kan man ju tolka som man själv vill, vad jag menar med fin. Men hon är fin på många olika sätt.
En fin människa, menade jag. Fin i kisset, sa vi när vi var små. Ja. Jag vet inte vad vi menar med det riktigt, men vi sa det i alla fall. Va? Ja, ja, ja. Vi var inne på det med improvisation lite grann. Ja, va? Ja. Och jag berättade att jag var med i, och det här skräcker det, alltså, jag var med i parlamentet. Ja. Där du också är med. Ja, ibland. Ibland. Ja. Och jag var med 3 gånger så här. Otroligt dåligt gick det. Jag har så jävla ont i magen av detta, så du fattar inte alltså. Nej. Peter Settman och jag, tror jag. Ja. De fick ringa sen och säga så här, vi ring inte oss, så det ringer inte vi dig heller. Nej. Nej, var det så? Det gick inte alls bra. Fast ni hade svårare på din tid, för att ni improviserade, det gör man ju inte längre på samma sätt. Nej, men det var ju så här, gör som du vill. Ja, ja, och så sitter Helge Skog som är som improvisatörskonstnär. Ja, ja. Samtidigt som han kan ha ett manus i huvudet, ja, så kan han plocka och fiffla lite i detta. Ja, det kunde inte jag, alltså, jag satt på helt tyst, alltså, ont i magen, mår illa. Jag körde bil hem från Göteborg och ner, eller tvärtom, Stockholm ner till Göteborg. Så här. Med sån dödsångest. Alltså? Ja, fruktansvärt. Men du har ju lätt för detta annars. Nej, jag sitter ju och hittar på hela tiden. Ja, gick inte alls. Nej, men det är det men man hittar man på det, det är det jag vill komma fram till. Improviserar du det? Ja, men delvis, men alltså det här är ju så svårt att bli så amerikaniserat allting i det här landet. Så att nu är det ju sådär att nu får man ju inte säga sanningen, utan nu ska man ju låtsas att sanningen är, att lögnen är sanning. Så vad, att, vad menar du? Jo, alltså då måste jag säga tvärtom här då. Då måste jag säga, ja, vi hittar på allting vi säger. Jaha, så är jag ironiskt, ja, för att du inte Anders S. Nilsson, utan man ska ringa och säga, vad är det här? Vad säger du? Ja. Säger du? Ja. Nej, precis, jag fattar det. Säger nu om det, ja. Då är det tvärtom. Jag är ironisk nu, äntligen. Så ni har ingen spökskrivare? Ingen som hjälper dig med manus? Absolut inte. Inget sånt överhuvudtaget, utan vi kör på uppstuds. Anna-Lena Brundin gjorde också samma grej. Alltså? Var med några gånger och fick sån riktig ångest och tyckte det gick dåligt. Alltså. Ja. Så det är ett hemskt program. Alltså. Ja, men jag tror att det är det att när man sitter där också så ska det liksom presteras i, alltså, sådär direkt. Det måste ju vara, alltså, omständigheterna måste ju vara lite grann som man vågar ta ut det lite grann och liksom improvisera. Så det kräver ju att det liksom inte är sådär stockholmskt, kan jag tycka. Alltså, det måste vara lite skön stämning också, annars ska folk våga mig inte. Jag tycker att du, Helge Skog, det är någon som man känner har lite kul under tiden. Ja, ja, ja. Och inte måste leverera sådär. Men jag tror också att det är bara lite grann det här. Det är en sak som är lite lustig med oss och vårt jobb, det är när vi blir som en högstadieskola. Det är ju det här när, det finns ju tävlingsmoment i det här programmet uppenbarligen, som jag har missat. Men, menar du det? Ja, när man rustar sådär. Ja. Och det tycker jag liksom, för mig är det ju liksom att underhållningen är det viktigaste. Vem som vinner den tävlingen kan jag känna att det är ingenting som jag går hem och liksom gråter ut vid mina barns barm och sådär. Det är inte så, nej. Nej, men det har kommit in, man känner ju det lite grann, framförallt när jag var med. Jag gjorde ett långt uppehåll i det här programmet. Och i slutet av förra omgången, då kände jag lite grann så att det här tas på allvar. Alltså det här människor som verkligen tycker illa om att förlora och börjar liksom tisslas och tassa. Är det någon mer än någon annan, tycker du? Alltså är det några? Ja, det finns ju. Men det ska du inte berätta. Nej, men Henrik Schyffert, han vill inte tävla. Men han var aldrig med när jag var. Han var inte inblandad i det. För det är en tävlingsmänniska då, va? Ja, det tror jag att det är. Alla de där tror jag är de här så kallade ironiska generationen där. Alltså, hjält är något så farligt, men det finns några stycken här. Allting går ut på att tävla och man ska vara bäst hela tiden i allting. Och det är lite påfrestande. Ja, för... det är ju det. Alltså. Jag kan tycka det. Alltså, det är ju... På tal om att vara bäst. Jag har en grej. Jag vet inte om du har sett detta, men vi har ju då önskat, eller vad heter det, gissat menar jag. Ja. Vad är det för musik på plattan? Ja, okay. Och då har vi här George Baker exempelvis, va? Ja. Och då kan du känna på den och visa lite grann. Det olika finns kameror här. Och så får du gissa. Hur låter det då när vi sätter på den? Ja, det här måste... Ja, det vet jag. Och du kan få alltså signerat ex Viktor Klimenko. Åh, herregud. 2 stycken. Halleluja, Jesus kommer. Halleluja, Jesus kommer. Ja, den har vi där. Men du, nu blir du nervös. Nu blir jag så här tävlingsinriktad. För Viktor Klimenko, det gillar jag. Ja, men Klimenko... Ja. Det får jag. Men den får du ändå, men det vet du. Det, ja, det får jag i alla fall. Den vet du hur han låter. Ja, Klimenko, ja. Men här ska du... Men då ska jag säga vad det är för musik, eller vad? Ja, det är väl någon kärleksballad. Han är barfota. Det är lite Ernst Kirchsteiger över honom. Ska du visa hur han har... Han är barfota där och sen så... Har en massa hundar, vilket ju... Sankt Bernhardshundar. Det finns ju en historia om det. Det var ju 2 stycken som låg i snön. Okay. Och så kommer en Sankt Bernhardshund som är på att dö sådär, i kylan. Där. Ja. Och så säger han så här, där kommer med en sån här konjakskrus. Ja. Hade han runt halsen, så här hunden. Så säger han så här, där kommer människans bästa vän. Och en hundjävel också, säger han som är bredvid. Vad säger du om det? Det är en borshistoria, när det är som bäst. Ja, det är faktiskt bra. Ja. Nej, men det är kärlek. Det är långsamma låtar om kärlek, tror jag. Open your heart, det måste det vara. Open your heart. Okej, okay. Ska vi köra ballader alltså? Ja, jag tror att till piano, nej? Nej, till sån tramporgel måste det vara. Nej, men det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Nej. Hemma, vet du. Nej, men jag tror att det kan vara till piano, men det kan också vara till orkester. Är det stor orkester?
Det kan vara både och. Det böljar fram och tillbaka. Han kan jobba sådär lite brett så, va? Så rätt vad det är så gör han en sån här naket, ärligt. Så han bara sjunger rakt in har i micken. Har han ljus röst, tror du? Nej, jag tror att han har lite mörk, lite sådär. Inte så som han, den där tjocka, svarta, vad heter han? Barry White, eller hittar han? Barry White, ja, han är inte mörk. Så, inte så. Och Demis Rossos är jag tror han här. Ligger mellan Demis och Barry. Någonstans i en slags folkparti. Where is Ross? Kör nu! Okej, vi kör nu, okej. Det är tyskt. Nej, men det är ju tysk ju. Det här är ju lite... Remix. Have we done it? Den fick du inget på, du. Nej, jag vet inte. Vi ska höra på nästa. Ja. Är det samma? Remix. Vänta, remixa lite. Ja, kör lite. Scratch, eller vad heter det? Vi dör i. Hur fruktansvärt. Men det är tyskt, var det du? Det är tyskt hela vägen. Men var det inget med bara piano? Tyskt band, så kan du lägga in den igen. Så har du en chans till. Jaha, vad är det till? Det har jag sparat det här, faktiskt. Det här är La Papa. G. Lewis Moreno och fågeln Rockefeller. Ja, det låter ju jättebra. Hur låter detta då? Ja, det måste jag säga att ens min sjuka fantasi kan omfatta hur detta låter. Jag har inte hört det. Men vem är det som sjunger då? Jag har ingen aning, jag vet inte. Det måste vara världens sämsta idé att vara buktalare på skiva. Pippo Caruso har arrangerat det. Ja, men det in liksom... kurvo, krak, krak, krak. Kan liksom... ja, men den måste ju han sjunga, den in kurvo, krak, krak, krak. Tror du det? Det sjunger fågeln. Men det går ju inte att bevisa vem som gör det. Det kan vara prat också. Men vad tror du, det är glatt? Eller det... Ja, det här är ju glatt. Det kan ju inte vara ledset. Det blir helt sjukt om det är ledset. Fast det har varit intressant. Ett Lars Norén skrev manuset och så hade man dem. Hade man den sköna fågeln. Alltså, vilken utmaning han då? Han poliserade som fågel som gick omkring och var elak mot sin familj. Åt upp ansiktet på honom plötsligt under en av de hemska de här inledande scenerna. Ja, och så får man, vad menar han, bygger upp ansiktet? Just det. Först tigger upp pengarna, sen får han gå till amerikansk läkare. Ja, och så kommer... Ja, just det, precis. Det är lite så. Det är så, va? Och så blir de alkoholister allihopa. De blir det. Ja. Och föräldrarna åker med på ett hörn. Föräldrarna åker med på ett hörn också. Hur hans, den här fågelns föräldrar ser ut, det är intressant att ta reda på. För han har ju väldigt... Jag vet inte, den som ska spela väldigt spröda ben. Han har väldigt spröda ben. Jag undrar vem som ska spela de rollerna sen när den går upp på Dramaten. Vem skulle kunna vara Rockefeller, tror du? Rockefeller på Dramaten? Ja. Det är Örjan Ramberg, tror jag. Örjan Ramberg lite, är så klen i benen, alltså. Ja, men det kan han säkert. Han är lång, det är han. Är stor som han är lång. Jo, han är stor, men han är lite klen där nere. Är han det? Ja, det vet jag inte. Vi får väl fråga, han har ju väldigt vacker fru. Ja, alltså det har han. Aha, ja, just det, hon, han är ju svärson till Claes Eriksson. Ja. Just det. Och då kan vi ta reda på det, för honom känner vi ju. Jag frågar Claes Eriksson om han är klen. Då ska vi lyssna. Rockefeller. Ja, var är vi tidsmässigt? Ja, vi har gått fast till det. Jag trodde det var slut alltihopa. Ja, det här hade jag. Det här är ju sväng ju. Ja, men kör remix. Vänta, vi måste höra först. Det här är ju jättebra. Vänta, nu. Vill bara köra. Nej, det är så du förstår ju alltihopa. Det var ju fruktansvärt. Det här är ju svinbra. Nupparna, eller vad heter det? Det här är ju jättebra. Men det här var lite svängigt ändå någonstans. Det hade du lite rätt. Det är fågeln. Det måste vara fågeln. Mörk han var i rösten. Ja, det är det som är så coolt. Det är det som gör att det blir en slags motsättning i karaktären. Jävlar vad mörk han var i rösten. Fruktansvärt bra fågel. Det är Örjan. Det är jätteroligt. Nu har vi den sista här, du. Fan, den satte du ju rätt bra alltså. Ja, det tycker jag faktiskt att jag satte. Det var 1-0 nästan det, va? Ja, det är det. Bäst av tre är det. Kommer den sista. Ja. Two Highland Lads. Det är någon slags förlag. The Alexander Brothers. Men det är lite förlagat att han, vad heter han, Mel Gibson, utan han har filmen som han kilt på sig. Det är, han fick inspiration. Vad heter det? Den filmen, Braveheart. Nej. Braveheart, jo, det var det den? Braveheart. Det är lite sån. Lång, och den var lite så här deppig och det var lite allvar. Ja. Men det måste vara den. Och den andra, han Liam Neeson, också gjort en sån här. Han gör också många så här skotska frihjältar hela tiden och får en massa Oscars utnämningar. Så fort man gör det eller att man spelar lite sådär konstigt. Är det så? Ja, då får man det. Tala med eller konstigt. Ja. Tala med men hur låter det då? Ja, det här måste ju vara säckpipa, annars blir jag förbannad. Det måste ju vara säckpipa på en skotsk skiva, det kan ju inte vara något annat. Säckpipa? Ja, det måste vara säckpipa, för annars, tycker jag, annars skickar vi tillbaka den till Skottland och säger att det här landet ska invaderas av England. Jag ser ju här bak att jag vet inte riktigt om jag...
Ja, men vi känner på det. Ja, jag kan säga att jag... Om det inte är säckpipa, så tror jag men går hem. Är det en glad musik, eller är det... Nej, jag tror pompös. Att det är sådär. Ja, pompös tror jag. Alltså mer hedar och... Alltså det är hedar med får, utan... Svenne Hedlund. Svenne Hedlund och ja. Lite kommer, sån. Cadillac på säckpipa. Tror du det är så? Då kommer Cadillac på säckpipa. Är det menar du då? Ja, men... Tänker de lilla att jag ska scratcha? Kom! Det är pubmusik. Ja, det är sån, ja. Manchester United. Det var inte riktigt rätt, va? Nej, men det kommer säckpipa sen. Är det inte säckpipa som ligger bakom? Det låter som Pogues. Jag tycker jag hör en säckpipa långt bak. Är det inte det säckpipa? Är det ett dragspel? Ja, men det är en form av säckpipa. Det är luft i båda. Ja. Ska vi höra. Ja, Glasgow. Glasgow. Ska vi höra här. Nej, det är sån... Ja, men det här är ju inte klokt. Brigadoo, eller vet du det? Ja, jag tror inte jag kan ge dig rätt för den, Claes. Jag har inte rätt på den. Faktiskt, nej. Vi ska ha lite ett inslag här nu, och vi ska ha ett litet VB som det heter. Just det. Medan vi laddar om så den riktiga frågestunden kommer där vi pratar vanligt. Ja, vad roligt. Men jag tror du får en klimenkoplatta här då, va? Ja, gud vad härligt. Signerad och klar där. Tittar vi på någonting, jag vet inte vad det blir, det kan bli vad som helst. Varsågoda. Gör roliga grejer nu. Gör roligt med den fisken, Arne. Gör roligt. Det är roligt. Claes Malmberg skriver jag här, va? Ja. Jag har en sån här bok, du vet, Mina vänner. Ja, vad trevligt. Vi får väl se. Men där finns lite frågor och så. Ja. Så vi vet vem du är. Claes Malmberg. Men kallas... Claes. Claes. Du har inte sån här nubbe. Jag heter Claes Peder Malmberg dessutom. Peder? Jag heter dubbelnamn. Är det sant, Peder? Ja. Jag heter ju egentligen Ulf Peter. Ulf Peter? Bindestreck, sådär. Ja, det är jag Peter. Ja. Heter du det? Ja, Claes Peder. Och så frågar mamma, varför heter jag Ulf? Jag tyckte Ulf var ett jävla fult namn. Ja, ja. Jag tyckte om han Ulf Peter Olrogsson då. Ja. Han heter ju Peder för fan. Ja, ja. Men visste inte mamma det, va? Så hon missade det där på det. Men du, din mamma hade rätt där. Nej, eller Ulf Peder Olrog, ja. Men Peder, ja. Hon tror han heter Claes och inte Ulf. Ja, det är ändå så, om vi fick, hade haft samma föräldrar och varit bröder, då hade vi fått ihop Ulf Peder Olrog. Ett Olrog kanske. Jo, om han var våran pappa. Han drängte sig, är det? Gjorde han? Ja. Vad tråkigt. Har jag hört att han lastade... fickorna fulla med sten och gick ut i får ni gärna rätta mig om släktingarna sitter hemma och säger nej alls, han var nere i Afrika och fick en hemsk sjukdom och låg i tältet och dog, va? Ja, men det finns någon som du säger som gick ut med sten i, men jag tror det var Vilhelm Moberg, men han dränkte sig också. Det måste vara jävligt Moberg också? Ja, han gick också ut i en sjö och dränkte sig. Han måste ju haft något tungt i fickorna, för annars är det svårt. Kommer du ihåg, för han var ganska kraftig? Ja, han var stor och kraftig. Men han dränkte sig. Men det är mot kungahuset också, du? Ja, ser du hur det går. Ja. Men så kan det gå. Och vad heter han? Grilljord? Vet du vad han... Ja, han som hade restaurang. Det fanns en restaurang i Göteborg. Grilljord. Han hängde sig, säger man, med fracken på sig. Jaha. Nu vet ni, nu kör ju vi lite fritt här i början, va? Ja, vi rätt ut. Ja, men Grilljord, nu vet vi varför den restaurangen inte finns längre då. Vet var den låg? Ja, låg inte den borta vid, alltså, på där 7-Eleven ovanför där. Eller var det Faust eller någonting, Sofus som låg där? 7-Eleven. Nej, det var Sofus. Det var Sofus, det, ja. Med han fiske... Ja, det får vi, ja, det får vi reda. Fiskekocken alltså. Vi kan ju ha sånt där program som de har på radio när man sitter och pratar om gamla Göteborg. Ingen gamla kan någonting. Så. Bara hitta på. Är det så de gör då? Ja, då men Grilljord låg ju nere vid NK där någonstans, va? Ja. Grilljord sa man ju också. Grilljord, ja. Nej, han hängde sig tydligen med fracken på sig. Ja, vad trevligt. Vi får reda i den härvan också. Och är det så att ni tycker, vad vill ni prata illa om morfar? Då ringer så ber jag om ursäkt. Ja, det kan vi be om ursäkt, men om det var så. Men han hade inga stenar i fickan. Jag behövs inte på den tiden. Nej, grill, vad ska jag säga? Kallas ingenting? Inte så att du kallas för nötter när du var lite? Nej, klossar kallade man mig för när jag var lite. För du bajade mycket? Ja, det kan du mycket väl. Nicke kallade mig för. Alltså? Och jag fyller år, du är 61. Etta. Ja. Då är man 48. 48 blir jag väl då? Nej, 47 är jag väl. 48 och stjärnor. Är jag 48? Nej, 47 är jag väl. 48 är det. 48. Nej, det är 2008. Ja, så är det. Du är 47. Tack så hjärtligt. Du har några år kvar. Ja. Ska du kalla oss? Nej, jag har aldrig kalas. Du bara rymmer? Jag rymmer. Är du 50 måste du ha kalas? Jag rymmer från ingenting, för det är ingen som vill fira mig. Men det är finare att rymma då, för det ser ut som om någon hade velat. Ja, just det. Så vet man inte hur många som inte kom. Nej, inga presenter på min... Ingen uppvakt. Alla tänkte, jag tänkte uppvakta den jäveln ändå. Men vart åker du då? Har du någon idé?
På min 50-årsdag? Om du ska åka sådär. Ja, då åker jag nog till, det såg ju trevligt ut i Spanien. Det tycker jag kan åka och hålla på och festa med de här killarna som var med i början. Hur vill du bli begravd då? Vill jag bli begravd? Alltså jag hade någon idé, jag skulle vilja se detta på seriöst, för jag tycker det ofta är så tråkigt på begravningar, så är det trist, och jag tycker det måste ju ändå samtidigt vara lite kul. Så jag har tänkt mig så här att när de då säger, och nu viger vi Claes Malmberg till det eviga stoftet, eller vad de säger, så ska man ha Gert Fylking där bak i rosa träningsoverall som ropar äntligen. Det tycker jag har varit jävligt roligt. Ja, det är roligt. Ja, jag tycker faktiskt det. Fast jag tänkte att man skulle ha en glad musik när man gick ut. Ja, ja. Så det var sånt här. Och då var det klart lite sån här pausmusik, sån här hockeyorgel. Ja, jag kan tycka det är de när, de, när de sänker ner mig där så ner i graven. Ja, det låter som att du kan du fixa det om jag skulle trilla upp in i det. Och vad jobbar du med? Du är skådis, va? Ja. Ja, skådis. Det är på fritid. Vad gör du på fritiden? Ingenting. Ja, det gör jag lite grann. Läser lite böcker och sådär. Och äter mat. Tar hand om mina barn. Och går på fotboll med min son. Han spelar fotboll. Vad spelar han? Bra? Är han bra? Ja, jag tycker han är bra faktiskt. Jag är bara 9 år, men jag tycker han har talang. Hans mamma var ju allsvensk fotbollsspelare, så att han har, har det i generna. Så det... Nej, är det så? Ja, för fan. Så spelar du? Ja, jag spelade ett tag i BK Häcken bland annat och IFK Hindås var med och sådär. Men Häcken, ett tag var jag var ganska tung center. Ja. Snabb. Var du i kedjan? Ja, jag var i kedjan. Så jag stod längst upp. Då på den tiden så stod ju ungefär som Zlatan spelade idag. Inga likheter i övrigt vill jag säga. Men jag gick aldrig ner, jag gick aldrig nedanför mittlinjen. Utan jag stod upp och skrek till de andra. För helvete! På sniken, sa man, va? Ja. Men så var jag snabb och sprang väldigt snabbt rakt fram. Inte åt sidorna så snabb, men... Och så sköt jag hyfsat. Dönade alltså? Ja, jag sköt riktiga sådana dönare. Ja. Gjorde ni mål till mål någon gång då? Mål till mål, man bara hade två målvakter som sköt på varandra så här. Man bara var två. Men det hade jag en kompis, hade det i hans hall så där. Där spelade vi. Då hade, du vet, på GP hade de sådär, det stod resultatet så där, va? Malmö FF, Åtvidaberg, var det så. Då spelade vi, hade vi en tennisboll och så hade han ett mål där i hallen och så hade jag ett mål där och så hade vi handskar på oss, va. Och så slog vi liksom så här. Zoom på bollen och ibland slog vi så här, va. Och så gjorde vi det, och så, men det var det tvunget att om han var Malmö FF till exempel, då fick det bli det. Ja, då var, så, även om jag gjorde mål då så räknades aldrig det för han hade gjort sina 3 och var Malmö FF och så skrek vi alltid när det blev mål. Alltså, så det låter som många. Det låter som många. Ja, det är bra. Som regn låter det. Ja, det är exakt samma känsla. Jag ska bara kolla. Vi har bara några, ser du, några sekunder kvar där. Ja. Så då säger jag så här, nu blir det fan med... Motvilligt säger jag det. Reklam faktiskt. Varsågoda. Jag kommer ihåg en grej. En jävlig god grej. De friade för ett tag sedan nere i Falkenberg. Där hittade jag en kärlek. Vet du vad konstnär förresten? Målade egentligen bra. Afrikansk stil, vet du. Var lite sån där. Hon hade afrikansk stil hela hon, vet du. Men jävlar vilken kroppsbehåring hon hade. Du vet, kroppsbehåringen har man förut att jag ska lukta svett, va? Och hon lukta svett den här tantan, vet du. Hon var 10 år. Äldre än vad jag var, men hon såg 10 år yngre ut, alltså 20 år till goda om du räknar det i Spanien. Kan du sätta upp som en ekvation om du vill? Men jag, och då är jag X, då ska man ha henne fri på den sidan, uppe till 2, så fräsch var hon. Men jävlar vilken kroppsbehåring hon hade, och lukta svett i bara bakspy, vet du. Jag tänkte, det kommer jag aldrig att klara, men när jag kom in i den grejen tyckte jag inte det var för farligt. Jag slutade med deodorant och... Ja. Inget var. Jag körde ingenting längre, vet du. Vi var helt naturliga. Jävlar vilken sexdrift man har när de köttarna kommer igång, va? Men så rann denna ut i sanden. Den här grejen. Jag skrattar för jag tänkte på en annan grej. Ja, det är en rörläggare förresten. Så stod han upp. Jag vågar knappt säga det. Jag får komma tillbaka och klarinet. Vi kör lite andra grejer så länge. Så kommer vi tillbaka och berättar om en rörläggare. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Lampkoppen i Lerum. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer.
Du hör vad det är för en låt jag har, va? Ja, ja, ja. La Donna Mobile, va? Väldigt bra låt. Ja. Vad är, har du gjort den någon gång? Nej, den har jag faktiskt inte gjort. Det är mycket, men den har jag inte gett mig på än. Vi ska titta lite grann hur det går för Jöns Håkansson här. Gärna. Och Clarin, rörmokaren som man tycker han har en speciell historia att berätta. Kommer det här nu? Vad menar du, Jön? Vet du om ni kommer ihåg att berätta om han rörläggaren Clarin? Clarins Clarin heter han. Herre jävla, vad heter jag? Han hade en liten jävla, vad heter de, stuvar. Och rätt som det var. Så han hade bundit stövaren i ett avloppsrör där på stövaren. Han var ju stark, det trodde man inte var en jakthund. Han drog av avloppsrör och alltihop. Och Clarin låg och söv på jobbet där. Och det kom avloppsvatten ut och alltihopa. Och hunden blev så stressad och det. Så han dog, den lilla hunden. Jericho inte heller, han dog, vet du. Satt där och det vattnet steg och steg. Alltihopa. Så vaknade Clarin. Och då säger han en jävligt rolig grej. Och han kom hem gubben också och klarifäste snuten. Jävla bänna nervös när snuten kommer. Då gäller det fan med att man har grejerna i... Han körde förbi. Jävla konstigt att man aldrig kan känna sig riktigt trygg. Du ska ju känna sig trygg med polis. Jag känner mig så här. Nu är det säkert en glödlampa som har gått. På bilen var efter mig. Jävlar i havet. Och jag har snuten efter mig. Fast jag betalar skatt och sådana grejer på bilen, det har jag, det måste jag ha gjort. Men ändå känner man den här stressen. Bland snutan. Eller vad det där finns, men jag är ändå nervös. Kom igen av mig, här är historien. Den är jävligt bra alltså, men... är det musik? Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness. Take away all my sadness. Många fina minnen man har, du. Ja, många fina minnen. Ja, fy fan du, Claes. Ja. Vi har ju på med den här listan här där vi... för att stilla mitt dåliga samvete, har du någon sån grej som du gör då? Stilla mitt dåliga samvete? Ja, jogga, nej. Nej, alltså då köper jag några presenter till mina barn tror jag hela tiden, för jag är hemma så lite så. Presenter till ungarna? Ja, de är med sådär, har du presenter pappa, har du presenter? Då kommer det sånt Wii-spel eller? Ja, det är massa olika grejer så jag köper för att barnen ska tycka om mig, fast jag inte är hemma. Och det är möjligt att det är därför de tycker om mig, för att jag inte är hemma, det kan ju vara så också. Det är så? Ja, det är nog lätt. Ibland är det skönt att pappa är hemma och de delar. Jag har slutat med... Vad har jag slutat? Jag har slutat med en jädra massa i mitt liv. Alltså, men alltså, jag har slutat... Säga ja? Nej, det, har inte, det tror jag inte. Men jag har slutat... Jag vet inte vad jag slutat. Jag kanske har slutat att säga ja till allt. Jag säger inte riktigt ja till allt. Mm. Någon gång då säger jag nej. Har du börjat med någonting då? Något nytt sådär? Börjat med något nytt? Ja. Jo, jag har börjat motionera lite. Jag har börjat promenera regelbundet. Ja, jag har också gjort det. 1,5 timme om dagen, tänker jag, ska jag göra. Ja, en timme kör jag. Med bok i öronen så. Ja, nej, jag går mest för jag är lite sådär, jag måste ju, tack vare min religion, så måste jag ju ta in livet. Ja, du måste det. Nej, måste. Varför skrattar du? Det är väl nej, bra? Nej, jag måste det, ta in det. Ja, men jag tycker det lite, ibland är jag ju liksom, man går ju i ljudet där ibland. Man är ju liksom klas och sen så, med sina vanliga tankar och sen så försöker man då ändra dem lite grann ibland. Så då blir jag lite sådär, nu måste jag lyssna på... Mediterar du? Ja, det gör jag. Sitter du ner sådär på golvet? Ja. Bara sådär rakt eller soffan eller stol, det kan jag göra vilket som. Har du mantra? Ja, det finns ju buddhismen, finns det, men det är ju inga hemliga mantran, utan det är ju sån där Om man är Pema Ung, finns det till exempel, som är sån där... Så ljud sådär, va? Ja, sitter sådär. Och ljudar du högt eller lågt? Lite olika, bror. Om det är folk så kan jag nog ljuda lågt, och är det jag är ensam kan jag göra det högt ibland. Men det är bra att det blir ett ljud, ett slags rundgång. Ja, fast man kan meditera på ett mantra till exempel. Det kan man ju ha det som koncentrationsupprepnings. Sådär. Och då är det viktigt att, i alla fall när det gäller så att säga, religiös andlig meditation, så är det viktigt att det har någon slags innehåll i det där mantrat. Annars finns det sådana här TM-meditation där man liksom bara upprepar. Vadå, att det är någon bra grej man säger sådär? Ja, för de här orden är ju sammanflätade på sånt sätt så att vibrationerna gör liksom att det blir en slags harmoni i en eller påverkar den på olika sätt. Alltså innehållet, det behöver inte vara så jag ska aldrig stjäla med, jag ska aldrig stjäla med. Ja, det kan det ju vara, för att buddhismen handlar mycket om att prägla medvetandet. Så att egentligen är det ju så att vad du gör är att du liksom
om du har destruktiva sidor, till exempel om du har det lätt för att bli arg, ja, så är det en energi som egentligen är neutral, men intellektet sätter ju dit, så att säga. Så energin i sig är inget fel på. Det är bara det att när du sätter dit till exempel, jävla varg jag blir, va? Ja. Så kan du istället omvandla det till medkänsla, så du kan ha kvar samma energi, fast du så att säga, på ett sätt hjärntvättar dig själv. Och jävla vad jag tycker ja, om det. Istället, va? Så använder du av energin istället för att då förtränga saker hos dig själv, så gör du bara så att du använder det av samma utrymme, fast du försöker liksom bli, att det istället blir att du blir vänligare och tycker om folk mer. Och så, då... Kan man använda om man har någon ångest, alltså så här, ja, att man har tvångstankar till ja, det här, och så istället för att det blir jobbigt så gör man något bra då? Ja, så ska man kunna säga att allt det här som har med just de här, vad jag bara kallar det för den här nya terapiformen som har kommit, alltså kognitiv, ja, kognitiv terapi. Ja. Mycket av buddhismen innehåller just detta med kognitiv terapi. Beteendeterapi, ska ja, du säga det, då, det betyder. Nu blir det nästan fråga lugn. Ja, nu blir det nästan. Men du menar, okej. Okay. Då kan man omvandla det. Så affirmationen i det är viktig då? Ja, alltså, va? Så är det. Det är jätteviktigt. Nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla, som inte går över en viss horisont, så ingen behöver gnälla. Det om vår regering har skrivits en del, om alla dess statsunderstödda små fel, men nu ska regeringen tiga sig ihjäl. Men, för jag är inne på att bli buddhist. Är du inne på det? Ja, jag har varit jättelänge sedan. Nu är jag ju döpt och kristen och sådär, gammalmodigt och konfirmerad och allt sådär. Men jag tycker att, nej. Men jag vet inte hur man gör. Men det är inte så svårt. Vem ska jag ringa någon eller hur gör jag? Ja, du kan ringa till någon. Du kan få telefonen till min lama. Han bor i Stockholm. Ja. En trevlig liten tibetan som hjälper dig på alla sätt. Det är inte så konstigt. Man går, då, han gör ju hela jobbet. Första man gör är att man svär troet till Buddha, Dharma, Sangha. De tre juvelerna. Så att säga. Det är liksom så det kallas för det, va? Men ska man lära sig något utan till då? Eller? Nej, man härmas bara och sådär. Så sen mediterar han och så ställer han frågor och så säger jag ja på alla dem och sen är jag med. Nej, men det är på riktigt, va? Ja, det är på riktigt. Men jag menar, det är, vad som är skönt med buddhismen är att den är ungefär så när vi pratar nu. Den är lite sådär loose and ready. Alltså. Jag har en 15-åring hemma och så satt de och pratade igen. Och så var det så här, ja, de där araberna och buddhister. Alltså, det var precis som att det var ett tucken av galenpanne som fanns där borta. Så där. Men buddhismen, alltså, vad är kärnan i det? Alltså, varför är det så spännande? Det handlar enkom om att det finns bara en orsak till att vara buddhist, att man ska försöka utveckla medkänsla med allt som lever och andas. That's it. Sen finns det olika, det är inte så lätt att göra det, så därför behöver man lite olika metoder för att nå dit. Men egentligen är det så. Empati? Empati, en djup empati som är liksom gränslös. Det är egentligen det går ut på. Men det, man ska inte trampa på gräset och äta kött. Nej, men så är inte buddhismen riktigt. Jag tror att det är en vanföreställning. Det är klart att det finns den, men jag menar, man måste vara realist också. Jag menar, om jag är ute och går, man ska inte döda till exempel. Va? Men om jag är ute och går, bara när jag gick hit idag, så har jag haft det hur många liv som helst bara genom att trampa ner fötterna. Det får man ju liksom... Man kan inte gå omkring och ha skuld för det, men däremot det man kan, för det kan inte påverka. Jag måste ju gå hit, jag kan inte flyga hit. Va? Men däremot att jag är snäll mot dig eller folk här, eller snäll mot hundar och försöker att liksom vara vänlig mot människor. Det, alltså egentligen handlar det om att man får om man tänker sig, om jag är vänlig mot folk så får jag ett resultat av det. Är jag ovänlig får jag ett annat. Så det är bara att bedöma vilket man tycker verkar vara sundast för sig själv och andra. Va? That's it, det är väldigt enkelt. Det är bara det att vi är så präglade av liksom någon slags vanemönster som gör att vi reagerar. Det är de där vanemönstren man ska bryta egentligen. Men tror du på, alltså, och då tror man inte på Gud nästan, va? Eller nej. Man tror på en slags... Allomfattande, vad ska man en säga? En helhet. Ja, alltså orsak och verkan egentligen som har dratt igång detta. Det är lite komplext att förklara egentligen den buddhistiska synen på verklighet kontra illusion och så vidare. Men man tror inte på en skapande Gud. Man tror inte att Gud har skapat universum. Men finns det en sån här bok då nu på 7 dagar och så kommer djuren och så finns... Och Det finns lite olika där, men det finns ju en slags berättelse om hur jorden blev till och sådär, men i buddhismen är det lite kul för den stämmer inte, va? Så de har börjat ändra på den nu, det är också skönt alltså, för de har sett nu att vetenskapen har liksom bevisat att vissa delar av vad buddhismen säger funkar inte, då ändrar sig buddhismen bara och säger att ja, men de har bättre svar på den frågan, så skiter vi och har kvar våra gamla. Ja, det är så då. Byter man ut det? Ja, för man menar på att på den tiden då, när för flera tusen, då var inte det kanske den frågan som man var mest kunnig på eller kunde mest. Nej, däremot var man ju aldrig kunnig på det introspektiva, det som finns inne i oss och så vidare. Bättre då, tror jag, än idag. Lycka till! Lycka till! Lycka till! Men vad var det jag skulle säga nu om detta? Just det. Ja, jag går dit. Ja.
och hälsa på och se det klart. Ja, och jag behöver inte gå ur svenska kyrkan. Nej, det är som jag tror att jag är medlem i statskyrkan fortfarande. Jag har inte ens tänkt på det förrän du tog upp ämnet. Jag har inte ens funderat över statskyrkan. Betalar du in pengar då? Ja, de drar väl det från skatten, va? Ja, inte, jag går inte betala liksom inbetalningskort, för då hade jag nog skitit till det. Men det hade inte bara gällt kyrkan, utan det gäller mycket som kommer med inbetalningskort. Jaha. Så har jag också haft prickar och kronofogden då och då. Vad roligt det har haft, för man inte betalat in. Jag har en gammal p-botsgrej ja. Sådär. Men det är någon... vad gör man? Så har man alltid kvar det då? Nej, 3 år tror jag. Men problemet för mig är att nu har jag ju pengar så jag skulle kunna betala mina räkningar och sådär. Ja. Men det, jag vet inte vad det är. Så tänker jag så här, nu är jag, vad skönt, har inga prickar. Och så plötsligt kommer det något som jag har glömt. Och så är det liksom, du har en prick. Så får man 400 spänn eller vad det kan vara. Ja, jag har glömt att betala. Och just det, den är det jag ska ta. Ja. Jag lägger den här så jag inte glömmer av den. Exakt. Blir vi de här två video, eller de här DVD-filmerna som han har ringt om 400 gånger. Exakt. Va? Och så blir jag så dåligt för jag kan knappt med och dit. Nej. Så är det, vi är väldigt lika där du och jag. Men så glömmer man att betala den där för att de här jävla den ligger där och säger pappa, du glömmer inte nu att vi ska spela fotboll, du får skynda dig, och du har vattenflaskan och jag med dobbarna är slut på skorna och så ligger den här 400 kronors grejen kvar där. Förlåt. Ja, att vi överhuvudtaget finns. Vi har ju några grejer kvar som så jävla massa bostadsföräldrarna gör du inte. Putsar du fönster? Ja, det är jag faktiskt rätt bra på. Kaffe på maten? Japp. Alltid. Friskis och svettis, det tar jag bort mig. Ja, det kan du göra. Bingolott och salsa på skansen. Rabattkuponger, klipper du rabattkuponger? Nej, jag har aldrig gjort någonsin. Nej, aldrig dubbelsäng någonsin. Har ni? Ja. Gemensam ekonomi? Ja, det har vi också. Men jag sover aldrig i dubbelsängen. Mina barn sover där med min fru. Jaha, det sover en klump. Och så jag sover under, alltså min dotter har en sån här, du vet, en hög säng. Våningssäng? Ja, alltså fast med bara en våning fast den är högt upp. Under har hon sina nallebjörnar och en madrass. Och då ligger jag under hennes våningssäng och sover. Detta är helt sant. Jag låg mig en gång upp i den, men jag tänkte den håller inte för 100 kilo. Så jag var tvungen att ligga under. Så har jag det. Så är det att vara gift. Så va. Nu är det så här att Claes Malmberg, för fan vad skönt. Jag måste göra så här. Ja, tack för att du kom hit. Ja, tack för att jag ska säga så här att nästa vecka så har vi första av 3 grillpromenader kan man säga. Där vi ska gå ut. Ge oss ut och dricka ett glas vin kanske. Mm. Och, alltså, vi ska inte vara kvar här inne längre nu. Nej. Så 3 gånger så ska vi ha en slags road movie, eller vad man går runt i Göteborg och göra programmet på det sättet. Det blir spännande. Mm. Tack för nu och tack så hemskt mycket. Hej då! Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Lampshoppen i Lerum. Ja. Ibland. Ja. Och jag var med 3 gånger så här. Otroligt dåligt gick det. Jag har så jävla ont i magen av detta så du fattar inte alltså. Nej. Peter Settman och jag tror jag. Ja. De fick ringa sen och säga så här, vi ring inte oss, så vi ringer inte vi dig heller. Nej. Nej, var det så? Det gick inte alls bra. Fast ni hade svårare på din tid för att ni improviserade det. Det gör man ju inte längre på samma sätt. Nej, men det var ju så här att gör som du vill. Ja, ja, och så sitter Helge Skog som är som improvisatörs. Konstnär. Ja. Samtidigt som han kan ha ett manushuvud så kan han plocka och fiffla lite i detta. Ja, det kunde inte jag. Alltså, jag satt på helt tyst. Alltså, ut i magen. Mår illa. Ja. Jag körde bil hem från Göteborg och ner. Eller tvärtom. Ner till Göteborg. Så här. Ja. Med sån dödsångest. Alltså? Ja, fruktansvärt. Men du har ju lätt för detta annars. Nej, jag sitter ju och hittar på hela tiden. Ja, gick inte alls. Nej, men det är det men man hittar man på det. Det är det jag vill komma fram till. Improviserar du det? Delvis, men alltså det här är ju så svårt. Det har blivit så amerikaniserat allting i det här landet. Så att nu är det ju så där att nu får man ju inte säga sanningen, utan nu ska man ju låtsas att sanningen är, att lögnen är sanning. Så vad menar du? Jo, alltså då måste jag säga tvärtom här då. Då måste jag säga, ja, vi hittar på allting vi säger. Jaha, så är det ironiskt. Ja, för att inte Anders S. Nilsson, utan man ska ringa och säga, vad är det här? Vad säger du? Ja. Säger du om det, då är det tvärtom. Jag är ironisk nu, äntligen. Så ni har ingen spökskrivare, ingen
som hjälper dig med manus? Absolut inte. Inget sånt överhuvudtaget, utan vi kör på uppstuds. Anna-Lena Brundin gjorde också samma grej. Alltså? Var med några gånger och fick sån riktig ångest och tyckte det gick dåligt. Alltså. Så det är ett hemskt program. Alltså. Ja, men jag tror att det är det att när man sitter där också så ska det liksom presteras i, alltså, sådär, direkt. Det måste ju vara, alltså, omständigheterna måste ju vara lite grann som man vågar ta ut det lite grann och liksom improvisera. Så det kräver ju att det liksom inte är sådär stockholmskt, kan jag tycka. Alltså, det måste vara lite skön stämning också, annars ska man våga mig inte. Jag tycker att du, Helge Skog, det är någon som man känner har lite kul under tiden. Jajaja. Och inte måste leverera sådär. Men jag tror också att det är lite grann det här. Det är en sak som är lite lustig med oss och vårt jobb, det är när vi blir som en högstadieskola. Det är ju det här när det finns ju tävlingsmoment i det här programmet, uppenbarligen, som jag har missat. Men, och, menar du det? Ja, när man rustar sådär. Ja. Och det tycker jag liksom, för mig är det ju liksom att underhållningen är det viktigaste. Vem som vinner den tävlingen kan jag känna att det är ingenting som jag går hem och liksom gråter ut vid mina barns barm och sådär när jag Det är inte så, nej. Men det har kommit in, man känner ju det lite grann, framförallt då när jag var med. Jag gjorde ett långt uppehåll i det här programmet. Och i slutet av förra omgången, då kände jag lite grann så att det här tas på allvar. Alltså det här, människor som verkligen tycker illa om att förlora och börjar liksom tisslas och tassa. Är det någon mer än någon annan, tycker du? Alltså är det några? Ja, det finns ju. Men det ska, ja, det nej, det ska ju, du inte berätta. Nej, men Henry Schiffert, men, han vill inte tävla. Men han var aldrig med när jag var, han var inte inblandad i det. För det är en tävlingsmänniska då, va? Ja, det tror jag att det är. Alla de där tror jag är de här så kallade ironiska generationen där. Alltså, hjält är något så farligt, men det finns några stycken här. Allting går ut på att tävla och man ska vara bäst hela tiden i allting. Och det är lite påfrestande. Ja, så det är ju det. Alltså, jag kan tycka det. Alltså, det är ju... På tal om att vara bäst, jag har en grej. Jag vet inte om du har sett detta, men vi har ju då önskat, eller vad heter det, gissat menar jag. Ja. Vad är det för musik på plattan? Och då har vi här George Baker exempelvis, va? Ja. Och då kan du känna på den och visa lite grann. Det är olika fiskkameror här. Och så får du gissa. Hur låter det när vi sätter på den? Ja, det här måste, ja, det vet jag. Och du kan få alltså signerat ex Viktor Klimenko. Åh, två stycken. Halleluja, Jesus kommer. Halleluja, Jesus kommer. Ja, den har vi där. Men du, nu blir du nervös. Nu blir jag så här tävlingsinriktad, för Viktor Klimenko, det gillar jag. Jag tycker, ja, men Klimenko, det får jag, men den får du ändå, men det vet du. Det, ja, det får jag i alla fall. Den vet du hur han låter. Ja, Klimenko, ja. Men här ska du, då men då ska det inte vara, varför kan det inte vara vanligt om man tar några öl och går och lägger sig? Måste det vara så extremt? Vad menar du? Har du mer att visa? Vi softa? Nej, det var bara det. Var det bara det? Det var bara det. Ja, vi ställer bakom kameran igen. Va? Du kan skicka iväg där på sådana här. Du super ju ihjäl dig varje gång. Det var softa grej. Vi får ta en liten sån här mer ordning och reda film här. Hur det ska egentligen vara. Varsågoda. Det var efter en middag i Kopparbergs län. Och jag var henne och denne. Jag var uppe och nere och inne och ute i Kopparbergs län. Får jag ingen korv så hoppar jag i älven. Tack Göran. Får jag ingen korv så hoppar jag. Tack ska du ha. Jens i älven. Får jag ingen, tack ska ni ha allihopa, korv så hoppar vi älven i Kopparbergs. Tack ska ni ha för att ni kom hit ikväll. Lycka till! Det var eftermiddag. Vi ska ringa Max Walter i Ystad, nämligen Smygehuk. Vi får se om vi har honom med på tråden hela vägen. Då ska man göra lite symboliskt här. Nu har jag luren i handen så här. Ska vi se. Max Walter, hör du mig? Ja, Walter? Ja, jag är här. Jag har blivit tvungen att fly landet. Jag har begett mig söderut. Till Italien. Hallå? Jag hör inte Max Walter. Hallå? Lägg ut det här då! Vad är det som händer? Vad är det som händer? Ska en gammal man behöva vänta? Det är han med. Då ska jag vi se. Har väntat hela mitt liv. Vad är det här för? Ja. Vi ska ha reklam nu. Så vi kommer tillbaka till dig efter reklamen eventuellt. Hör, vi hör av oss. Reklam. Kör reklam. Alltså, det är de här förbannade. Jävlarna som kommer från Tyskland. Han är kass, han är yeah. Han är helt körd. No, hon är fläkt. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Lampshoppen i Lerum. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer.
Ja, jag känner också. Ja. Uss, alltså. Är vi igång nu alltså? Menar att vi är igång nu alltihopa? Jag börjar snacka. Claes Malmberg, du är välkommen. Tack, du vet tack. Vi var inne på det här. Vi har suttit och pratat en liten stund nu. För de har fifflat och haft konstiga grejer för sig där ute. Fick du någon tårta? Nej, det fick jag vid glass. Vid glass fick jag. Då är det fixat. Ja, det kan de. Och här är vatten. Ja, och vad säger du? Och det ser du vilken... Ja, jag fick det stora. Vad har varit i den innan? Ja, marmelad, va? Marmelad. Är det? Ja. Har det rätt? Carina M. Johansson heter vi nu, va? Mm. Jag har druckit det. Vad trevligt, hon är fin. Och hon är fin, du. Fin och trevlig. Får man säga så? Ja, man säga. Är det fin? Det kan man ju tolka som man själv vill, vad jag menar med fin. Men hon är fin på många olika sätt. En fin människa, menar jag. Fin i kisset, sa vi när vi var små. Ja. Jag vet inte vad vi menar med det riktigt, men vi sa det i alla fall. Va? Ja, ja, ja. Vi var inne på det med improvisation lite grann. Ja, va? Ja. Och jag berättade att jag var med i, och det här skräckade jag sig, jag var med i parlamentet. Ja. Där du också är med. Ja, ibland. Där runt, va? I den så vävar vi vadmal. Får gärna ringa mig 82 15 26 07 08 så reder vi upp den här grejen. Sammy, ska du komma och sätta dig? Ja, men jag är helt slut efter de här olika. Kan jag visa också önskesånger som vi ska ta kyrkans gosskor som man kan ta, vi spelar väl lite grann sedan i slutet av programmet, stämningsmusik alltså, så missa inte detta utan stäng inte av utan var med så kör vi rätt. Är det någonting du brukar lyssna på? Ja, fantastiskt är det, jag gillar det. Bra, du har varit i Spanien? Jag har varit i Madrid. Titta i kamerorna nu här och du vet hur du Madrid, funkar. Madrid. Vad hände där? Jag åkte dit med Shibben den där. Vilken är det? Prata vanligt nu. Ja, men han killen som hade ditt program. Okej, okay, ja. Som vad heter han på riktigt? Shibben den där. Jag vågar inte säga något annat. Han kommer se det här och flippa över på mig. Han heter någonting vanligt. Men han har ett namn som man kan fatta. Ja. Ja. Men han gillar att kallas Mini Lamborghini också. Har du gjort den här Vadmals leken någon gång? Nej. Aldrig? Tänker du pröva? Om du är med. Ja. Ser vi tillsammans. I alla fall, vi åkte till Madrid. Madrid alltså åkte ni, i Spanien, alltså huvudstaden i Spanien. Madrid och ingenting annat. Ja. Och vad gjorde ni där? Vi åkte dit så ofta, vi kom dit så var det lite off där. Alltså själva Madrid. Det var inte mycket som hände i Madrid, det var lite så här, fan, lugnt och fint. Det var en vanlig dag. Ja, precis. Ja. Så det var lite tråkigt. Så vi hoppade på en buss och åkte ut till en liten by som heter Amorata de la Juna. Okej. Okay. Och så vi har en film där precis när vi kom till byn uppe på ett berg. Vi gick över ett berg och kom till byn. Vi kan rulla filmen. Vi kan kolla på det här då. Vad spännande du. Det är fantastiskt. Där han kör över den där. Har du redan på filmning? Så tryck på play när du får den. Nu råkar jag filma när jag ska ge han kameran. Med vilje eller får han? Nej, du har omstag. Får den? Fuck, jag har missat den, kärri. Där. Missar den inte. Varför gör du så? Är det mitt fel att han kossar missar? I alla fall, där är jag, där är min resväska. Kastar du kameran? Titta, där är jag med min resväska. Varför gör du så? Ja, men jag är på väg ner till bilen. Ser du bilen där nere? Är det den lilla där nere? Där är jag med min resväska. Men har du druckit sprit nu? Nej! Men det är inget konstigt att vi har dåligt rykte. Vad är det? Där är nere i byn. Varför ser de så nu? Varför har de såna kläder? Jag är så bra så här redan. Det är han en lille. Ja, jag ser bara den där. Jag sa till dig han är. Jag sa till dig. Guantanamera. Fast du, Guantanamera, det här är en remix nu. Vi sjunger ju How Many Bitches och Guantanamera betyder någonting, vet du vad? Om man gör en liten twist på det, typ Guantelomera eller något sånt, så blir det How Many Bitches. Alltså hur många är... fina tjejer? Fina tjejer. Ja. Det är den remixen vi kör. Vi kom ner till den lilla byn och så var alla de där. Den här lilla byn. Och det är någon kille som gifte sig, så de hade svensexa. Mm. Och de tyckte jag såg ut som Lenny Kravitz, så vi softade med dem. Vi drack gratis och softade gratis. Och... Vadå? Ni betalade inte för det? Ingenting. Varför inte då? Men jag såg ut som Lenny Kravitz. Ja, men det spelar ingen roll. Lenny Kravitz skulle aldrig åka dit. Lyssna, Lenny Kravitz skulle aldrig åka dit, eller hur? Klart han skulle. Nej. Han var för hus i Spanien förresten. Ah, nej. Ja. Nej, jag skojar, men han skulle kunna ha det. Ja. Ja. Men så jag var där och de softade med mig och jag softade med dem. Och så vi drack nacken av oss. Från 12 på dagen typ till 7 på morgonen. Alltså 7. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer. Gott folk, välkomna ska ni vara till programmet Lycka till som sänds härifrån Västergatan 423 i Göteborg 916 52.
kuvertet. Dagdrömmare det där någonstans. Så hittar man två stycken korslagda rödbetsblad alltså för att jag ska öppna den. Annars så bryr jag mig inte om det överhuvudtaget. Vi har Leif Malmberg här idag trodde vi. Men Leif kunde inte komma så vi får hålla till godo med Claes Malmberg, mindre känd. Så är ju inte arkitekten utan det är ju han. Vad ska jag kalla honom för? Skådespelaren, underhållaren, komikern och så vidare. Den underbara och alltid lika trevliga Leif Malmberg. Claes Malmberg alltså kommer hit. Sen har vi en till och glömt av i all hast vem det var. Men någon ska vi väl klämma in i den andra stolen för att väga upp den här, i det här programmet alltså. Lycka till. Vi visar några flygbilder över München alltså. Münchenbryggeriet som vi bronde. Halsbruse. Bro menar jag som ser ut sådär lite grann. Vi har en animerad bild. Det är ju våran kärre Blarini som har gjort den. Har pillat den här egentligen. Ska han hålla på med Göteborg idag alltså. Men har han gjort ett litet, ska man säga, som artificiellt flygfoto över... ser jag ju att det är ju Vatikanstaten eller något liknande, det kan det vara vad som helst, jag har sagt på att det är europeiskt eller vad någonstans där. Och här ser vi hur Gert Lindgård som har ju har ritat en grej, stora rakt upp i luften så där. Det var någon annan också sen så klipper man in så här, det är London plötsligt och kom ihåg Jack the Ripper-filmen förresten, det som Bruce Willis spelade där, han så får du en halv kilo hasch och fick någon slags psykoposnofikativ. Den här filmen pratar vi inte om idag. Det är en otrolig lycka. Då kommer vi till programmet. Lycka till! Förra veckan på Tutankhamons fort kom jag ihåg att Gulbanos hade fått ståfräs och sprang runt omkring och vi har hjälpt med detta. Aldrig varit med om maken. Plötsligt så kommer hans föräldrar fram och bestraffar honom för detta. Nu är han ledsen och nu gråter han ut här i krubban. Och då steg den gamla ronkigubben Ronkis ut och sa, nu får det vara slut, sa han till en man som inte alls såg ut som de andra, som hade skägg som är så ut som en vikingahövding. Vad gör du här din gamla viking, sa han. Ska väl du skita dig? Då knackade han på dörren och sa, det här får vi göra upp i boxningsringen där inne. Men där låg ett fronting och lipade och hade rökt hashish. Pappa, jag måste sluta med drogerna, vet du, det här går, sa hon. Du måste hjälpa mig. Hjälpa och hjälpa. Och så kramades hon lite några äldre män som inte vet alls vad han skulle göra där. Så, vi måste presentera den för vikingövning som har kommit hit. Vikingarna, sa hon. Är inte det ett dansband? Nej, för fan, det var många tusen år ska dansbandet vikingarna i kung från kungel uppstå. Med Jack Lennstrand och alla de här människorna. Jack Lennstrand, sa hon, låter ju väldigt konstigt. Det är som Jack Daniel, sa han. Jack Daniel. Claes Malmberg då, sa han. Vad är han? Europa vikinghövding. Det var han som gjorde Ronny Jönsson en gång i tiden. Jag ska ta fram och läxa upp honom. Han pratar precis som jag, sa han. Nu pratar inte som jag gör, utan som mer som Ronny Jönsson gjorde vikingen. Vi hör ju inte den rösten, för du bara speak over nu. Nu kör en moped förbi bakom ryggen på mig. Det har ju inte alls med den här tiden att göra. Oj, jösses. Precis, jag är hemskt ledsen. Jag sitter... il cuore sempre la aria leggiadro viso il mio alto riso è menzognero la donna è volpire fa più maledetto tutto l'accento è di pensiero. Jag sitter här och jag sitter här och läser i dagens Göteborgspost om TV-programmet som kommer i kväll. Mycket fina grejer. Peter Jöback live på Oscars exempelvis. Veronica Mars kan man titta på. Ettan är detta. God morgon Sverige 16:10. Det har ju redan varit. Och sen kommer alltså det förra veckan är detta. Så ni har ingen användning för det nu kan man säga, va. Och så är det Bolibompaberg 18 som vanligt. Det är ju med han Rasmus på luffen. Och så Hotell Cantarell. Har du sett Hotell Cantarell? Ja, vad fan är det? Det är en kantarell och så har de ett hotell och där är de inne, lite som Möpparna är det kan man titta tecknad på. Grej. Och Bobster, har man tur så är hon, vad heter hon, sötnosen. Sara någonting. Nej, heter du inte alls det. Jenny. Heter du inte alls. Och sen så efter det så är det handboll
Polen, Sverige. Men nästa vecka vet vi det. Så nu lägger vi in det här, hur det gick i den matchen. Kolla! Så vet vi det. Fast det är här förra veckan. Live on tape and proud of it. Angel Eyes, amerikansk drama. Tvåan, The Wire 22. Och en kanonbra serie som har börjat. Och konsten att som sprängkraft, sån här kulturprogram i tvåan. Klockan 20.00 har vi. Påskårsmiljonärerna på 4, 19.30 bland annat. Massa att se på tv om man vill. Förra veckan alltså. Med dig? Jo, vi ska göra den här leken, tänkte jag. Kommer ni ihåg den fina? Jag vet inte om du får med den här. Väva vadmal heter den. Det är ju snart midsommar och sådär nu. Och vi ska upp runt stången och sjunga lite grann. Helt kort, den här, kommer du ihåg den? Ja, det är klart. Väva vadmal. Det finns ju den här väva, väva havre och så heter den. Bro, breja finns det någon som heter. Men den här väva vadmal, ni kommer ihåg den går. Så vävar vi vadmal och slår vi tillsammans. Så vävar vi vadmal och slår oss tillsammans. Så spolar vi tutor. Så vävar vi rutor. Så spolar vi tutor. Låt skottspolen gå. Låt spottskolen gå. Kommer du ihåg den? Helt kort bara, då ställer man ju upp, och vi kommer att lägga in det här så man förstår det. Alltså, ställer man upp de lekande, står uppställda på två linjer, vända mot varandra. Pojkar på ena sidan, flickor på andra sidan. Samma steg upprepas under förflyttningen bakåt på platsen samtidigt som man därmed springer par nummer ett fram. Linjerna springer, springer emot varandra, och sen så tar man armkrok på var femte. Och runt, och så sjunger man just den här, så spolar vi tutor, så vävar vi rutor alltså, va. Och det är bara början, så har de ju, och gärna, gå gärna in på hemsidan så har vi den där, så vävar vi vadmal alltså. Det är ju långt, håller på väldigt länge här den här leken, varje vers har ju sin. Här exempelvis, om ni ser, då ska ju flickorna är de som står där, pojkarna ska liksom springa så där. Göra. Får jag ingen korv så hoppar jag. Tack ska du ha. Jens i älven. Får jag ingen tack ska ni ha allihopa kvar, så hoppar vi älven i Kopparbergs län. Tack ska ni ha för att ni kom hit ikväll. Lycka till! Det var eftermiddag. Vi ska ringa Max Walter i Ystad, nämligen Smygehuk. Vi får se om vi har honom med på tråden hela vägen. Då ska man göra lite symboliskt här. Nu har jag luren i handen så här. Ska vi se. Max Walter, hör du mig? Ja. Walter? Ja, jag är här. Jag har blivit tvungen att fly landet. Jag har gett mig söderut till Italien. Hallå? Jag hör inte Max Walter. Hallå? Lägg ut det här då! Vad är det som händer? Ska en gammal man behöva vänta? Det är han med. Då ska jag vi se. Jag har väntat hela mitt liv. Vad är det här för? Ja. Vi ska ha reklam nu, så vi kommer tillbaks, till dig efter reklamen eventuellt. Hör av oss, reklam, kör reklam. Alltså, det är de här förbannade jävlarna som kommer från Tyskland. Han är kass, han är helt körd. No, hon är för Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Lampkoppen i Lerum. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer. Jag känner också. Ja. Är vi igång nu alltså? Menar att vi är igång nu alltihopa? Jag börjar snacka. Claes Malmberg, du är välkommen. Tack, du vet tack. Vi var inne på det här, vi har suttit och pratat lite en stund nu. För de har fifflat och haft konstiga grejer för sig där ute. Fick du någon tårta? Nej, det fick jag vid glass. Glass fick jag, då är det fixat. Ja, det kan de. Och här är vatten. Ja, och vad trevligt. Och det ser du vilken... Ja, jag fick det stora. Vad har varit i den innan? Ja, marmelad va? Marmelad. Eller? Är det? Ja. Har det rätt? Carina M. Johansson vet vi nu va? Mm. Jag har druckit det. Vad trevligt, hon är fin. Och hon är fin nu. Fin och trevlig. Får man säga så? Ja, får man säga? Är det fin? Det kan man ju tolka som man själv vill, vad jag menar med fin. Men hon är fin på många olika sätt. En fin människa, menar jag. Fin i kisset, sa vi när vi var små. Ja. Jag vet inte vad vi menar med det riktigt, men vi sa det i alla fall. Va? Ja. Vi var inne på det med improvisation lite grann. Ja. Va? Ja. Och jag berättade att jag var med i, och det här skräcker jag, alltså. Jag var med i parlamentet. Ja. Där du också är med. Ja, ibland. Ibland. Ja. Och jag var med 3 gånger så här. Otroligt dåligt gick det. Alltså, jag har ont i magen av detta, så du fattar inte alltså. Nej.
Peter Settman och jag, tror jag. Ja. De fick ringa sen och säga så här, vi ring inte oss, så det ringer inte vi dig heller. Nej. Nej, var det så? Det gick inte alls bra. Fast ni hade svårare på din tid, för att ni improviserade det. Det gör man ju inte längre på samma sätt. Nej, men det var ju så här, att gör som du vill. Ja, ja, och så sitter Helge Skog som är som improvisatörskonstnär. Ja, ja. Samtidigt som han kan ha ett manus i huvudet, ja, så kan han plocka och fiffla lite i detta. Ja, det kunde inte jag. Alltså, jag satt på helt tyst. Alltså, ja, ut i magen, mår illa. Ja. Jag körde bil hem från Göteborg och ner, eller tvärtom, Stockholm, ja, ner till Göteborg. Så här, ja. Med sån dödsångest. Alltså? Ja, fruktansvärt. Men du har ju lätt för detta annars. Nej, jag sitter ju och hittar på hela tiden. Ja, gick inte alls. Nej, men det är det men man hittar man på det. Det är det jag vill komma fram till. Improviserar du det? Ja, men delvis, men alltså det här är ju så svårt. Det har blivit så amerikaniserat allting i det här landet. Så att nu är det ju sådär att nu får man ju inte säga sanningen, utan nu ska man ju låtsas att sanningen är, att lögnen är sanning. Så ja, att, vad menar du? Jo, alltså då måste jag säga tvärtom här då. Då måste jag säga, ja, vi hittar på allting vi säger. Jaha, så är jag ironiskt. Ja, för att inte Anders S. Nilsson, utan man ska ringa och säga, vad är det här? Vad säger du? Ja. Säger nu om det, ja, då är det tvärtom. Jag är ironisk nu, äntligen. Så ni har ingen spökskrivare? Ingen som hjälper dig med absolut manus? Absolut inte. Inget sånt överhuvudtaget, utan vi kör på uppstuds. Anna-Lena Brundin gjorde också samma grej. Alltså? Var med några gånger och fick sån riktig ångest och tyckte det gick dåligt. Alltså. Så det är ett hemskt program. Alltså. Ja, men jag tror att det är det att när man sitter där också, så ska det liksom presteras i, alltså, sådär, direkt. Det måste ju vara, alltså, omständigheterna måste ju vara lite grann som man vågar ta ut det lite grann och liksom improvisera. Så det kräver ju att det liksom inte är sådär stockholmskt, kan jag tycka. Alltså, det måste vara lite skön stämning också, annars ska folk våga mig inte. Jag tycker att du, Helge Skog, det är några som man känner har lite kul under tiden. Ja, ja, ja. Och inte måste leverera sådär. Men jag tror också att det är bara lite grann det här. Det är en sak som är lite lustig med oss och vårt jobb, det är när vi blir som en högstadieskola. Det är ju det här när det finns ju tävlingsmoment i det här programmet, uppenbarligen, som jag har missat. Men, menar du det? Ja, när man rustar sådär. Ja. Och det tycker jag liksom, för mig är det ju liksom att underhållningen är det viktigaste. Vem som vinner den tävlingen kan jag känna att det är ingenting som jag går hem och liksom gråter ut vid mina barns barm och sådär när jag det är inte så, nej. Men det har kommit in, man känner ju det lite grann, framförallt då när jag var med. Jag gjorde ett långt uppehåll i det här programmet. Och i slutet av förra omgången, då kände jag lite grann så att det här tas på allvar. Alltså det här, människor som verkligen tycker illa om att förlora och börjar liksom tisslas och tassa. Är det någon mer än någon annan, tycker du? Alltså är det några? Ja, det finns ju. Men det ska du inte berätta. Nej, men Henrik Schiffert, han vill inte tävla. Men han var aldrig med när jag var. Han var inte inblandad i det. För det är en tävlingsmänniska då, va? Ja, det tror jag. Att alla de där tror jag är de här så kallade ironiska generationen, ja, där. Alltså, hjält är något så farligt, men det finns några stycken här. Allting går ut på att tävla och man ska vara bäst hela tiden i allting. Och det är lite påfrestande. Ja, det är ju det. Alltså. Jag kan tycka det. Alltså, det är ju... På tal om att vara bäst. Jag har en grej. Tala med hur låter det då? Ja, det här måste ju vara säckpipa, annars blir jag förbannad. Det måste ju vara säckpipa på en skotsk skiva. Det kan ju inte vara något annat. Säckpipa? Ja, det måste vara säckpipa, för annars skickar vi tillbaka den till Skottland och säger att det här landet ska invaderas av England. Jag ser det här bak, att jag vet inte riktigt om jag... Ja, men vi känner på det. Ja, jag kan säga att jag... Om det inte är säckpipa så tror jag men är det en glad musik, eller är det... Nej, jag tror pompös. Att det är sådär. Ja, pompös tror jag. Alltså mer hedar och... Alltså det är hedar med får, utan... Sven Hedlund och sådär. Sven Hedlund och ja. Lite kommer, sån. Cadillac på säckpipa. Tror du det är så? Nu kommer Cadillac på säckpipa. Är ni med nu då? Ja, jag är med. Jag gillar om det är pubmusik. Ja, det är sån, ja. Manchester United. Det var inte riktigt rätt, va? Nej, men det kommer säckpipa sen. Är det inte säckpipa som ligger bakom det? Det låter som Pogues. Jag tycker jag hör en säckpipa långt bak. Är det inte det säckpipa? Är det ett dragspel? Ja, men det är en form av säckpipa. Det är luft i båda. Ja. Ska vi höra. Ja, Glasgow. Glasgow. Ska vi höra här. Nej, det är sån... Ja, men det här är ju inte klokt. Brigadoo, eller heter det sån? Ja, jag tror inte jag kan ge dig rätt för den, Claes. Jag har inte rätt på den. Faktiskt, nej. Vi ska ha lite ett inslag här nu, och vi ska ha ett litet VB som det heter. Just det. Medan vi laddar om så den riktiga frågestunden kommer där vi pratar vanligt. Ja, vad roligt. Men jag tror du får en Klemenko-platta ändå här, va? Ja, gud vad härligt. Signerad och klar där. Tittar vi på någonting, jag vet inte vad det blir, det kan bli vad som helst. Varsågoda. Gör roliga grejer nu. Gör roligt med den fisken, Arne. Gör roligt. Det är roligt. Claes Malmberg skriver jag här, va? Ja. Jag har en sån här bok, du vet, Mina vänner. Ja, vad trevligt. Vi får väl se. Men där finns lite frågor och så. Ja. Så vi vet vem du är. Claes Malmberg. Men kallas... Klas. Du har inte sån här nubben? Jag heter Klas Peder Malmberg dessutom. Peder? Peder, jag heter dubbelnamn.
Är det sant, Peter? Ja. Jag heter ju egentligen Ulf Peter. Ulf Peter. Bindestreck, sådär. Ja, det gör jag Peter. Ja. Apelgren, heter du det? Ja, Claes Peter. Och så frågade mamma, varför heter jag Ulf? Jag tyckte Ulf var ett jävla fult namn. Ja, ja. Jag tyckte om han Ulf Peter Olrogsson då. Ja. Han heter ju Peder för fan. Ja. Ja. Men visste hon... inte mamma det va? Så hon missade jag... det på det. Ulf... Men du, din mamma hade rätt där. Nej, Ulf Peder Olrog, ja. Men Peder. Ja. Hon tror han heter Claes och inte Ulf. Ja, det är det. Så, om vi fick, hade haft samma föräldrar var bröder, då hade vi fått ihop Ulf Peder Olrog. Inte Olrog kanske. Och, jo, om han var våran pappa. Hade inte, så är det. Gjorde han? Ja. Vad tråkigt. Har jag hört att han lastade fickorna fulla med sten och gick ut i... Får ni gärna rätta mig om släktingar sitter hemma och säger nej, alls. Han var ju nere i Afrika och fick en hemsk sjukdom och låg i tältet och dog. Ja, men det finns någon som du säger som gick ut med sten i. Men jag tror det var Vilhelm Moberg. Men han, var det Vilhelm Moberg? Varför han dränkte sig också? Det måste vara jävligt jobbigt. Moberg också? Ja, han gick också ut i en sjö och dränkte sig. Han måste ju ha haft något tungt i fickorna, för annars är det svårt. Kommer du ihåg, för han var ganska kraftig. Ja, han var stor och kraftig. Men han dränkte sig. Men det är mot kungahuset också, du. Ja, ser du hur det går. Ja. Men så kan det gå. Och vad heter han? Grilljort? Vet du vad han... Ja, han som hade restaurang. Det fanns en restaurang i Göteborg. Grilljort. Han ägde sig, säger man, med fracken på sig. Jaha. Nu vet ni, nu kör ju vi lite fritt här i början, va? Ja. Mm. Vi rätt ut. Ja, men Grilljort, du vet varför den restaurangen inte finns längre då? Vet du var den låg? Ja, det låg inte den borta vid, alltså, på där 7-Eleven ovanför där. Eller var det Faust eller någonting, Sofus som låg där? 7-Eleven. Nej, det var Sofus. Det var Sofus, det, ja. Med han ja, det får vi reda. Fiskekocken alltså. Vi kan ju ha sånt där program som de har på radio när man sitter och pratar om gamla Göteborg. Ingen gamla kan någonting. Så. Bara hitta är det så de gör då? Ja, då men Grilljord låg ju nere vid NK där någonstans, va? Ja. Grilljord sa man ju också. Grilljord, ja. Han hängde sig tydligen med fracken på sig. Ja, vad trevligt. Vi får reda i den härvan också. Och är det så att ni tycker, vad vill ni prata illa om morfar? Då ringer så ber jag om ursäkt. Ja, kan vi be om ursäkt, men om det var så. Men han hade inga stenar i fickan. Jag behövs inte på den tiden. Nej, bra. Grill, vad ska jag säga? Kallas ingenting? Inte så att du kallas för nötter när du var lite? Nej, klossar kallade man mig för när jag var lite. För du bajade mycket? Ja, det kan du mycket väl. Nicke kallade mig för. Alltså? Och jag fyller år, du är 61. Etta. Ja. Då är man 48. 48 blir jag väl då? Nej, 47 är jag väl. 48 och stjärna. 48. Jag 48. Nej, 47 är jag väl. 48 är det väl. 48. Nej, det är 2008. Ja, så är det. Du är 47. Ja, tack så hjärtligt. Det var några år kvar. Ja. Ska du ha kalas? Nej, jag har aldrig kalas. Du bara sticker, rymmer. Jag rymmer. Är du 50 måste du ha kalas. Jag rymmer från ingenting, för det är ingen som vill fira mig. Men det är finare att rymma då, för det ser ut som om någon hade velat. Ja, just det. Så vet man inte hur många som inte kom. Nej, inga presenter på min... Ingen uppvakt. Alla tänkte, jag tänkte uppvakta den jäveln ändå. Men vart åker du då? Har du någon idé? På min 50-årsdag. Om du ska åka sådär. Ja, då åker jag nog till... Det såg ju trevligt ut i Spanien. Det tycker jag kan åka och Spanien. Hålla på och festa med de här killarna som var med i början. Hur vill du bli begravd då? Vill jag bli begravd? Alltså jag hade någon sån här idé. Jag skulle vilja... Alltså detta är på seriöst. För jag tycker det oftast är så tråkigt på begravningar. Alltså trist. Och jag tycker det måste ju ändå samtidigt vara lite kul. Så jag har tänkt mig så här att när de då säger... Och nu viger vi Claes Malmberg till det eviga stoftet. Eller vad de säger. Ja. Så ska man ha Gert Fylking där bak i rosa träningsområdet. Äntligen. Så det tycker jag har varit jävligt roligt. Ja, det är roligt. Ja, jag tycker faktiskt det. För jag tänkte att man skulle ha en glad musik när man gick ut. Ja, ja. Så det var sånt här... Och då var det klart lite sån här pausmusik, sån här hockeyorgel. Ja, jag kan tycka det är... När de sänker ner mig där så... Ner i graven. Vi gör den här leken, tänkte jag. Kommer ni ihåg den fina? Jag vet inte om du får med den här. Väva vadmal heter den. Det är ju snart midsommar och sådär nu. Och vi ska upp runt stången och sjunga lite grann. Helt kort, den här, kommer ni ihåg den? Ja, det är klart. Väva vadmal. Det finns ju den här väva havre och så heter den bro breja finns det någon som heter. Men den här väva vadmal, ni kommer ihåg den går. Så vävar vi vadmal och slår vi tillsammans. Så vävar vi vadmal och slår tillsammans. Så spolar vi tutor. Så vävar vi rutor. Så spolar vi tutor. Låt skottspolen gå. Låt spottskolen gå. Kommer ni ihåg den? Helt kort bara, då ställer man ju upp, och vi kommer att lägga in det här så man förstår det. Alltså, ställer man upp, de lekande står uppställda på två linjer, vända mot varandra. Pojkar på ena sidan, flickor på andra sidan. Samma steg upprepas under förflyttningen bakåt på platsen samtidigt som man därmed springer par nummer ett fram. Linjerna springer, springer emot varandra och sen så tar man armkrok på var femte. Och runt, och så sjunger man just den här, så spolar vi tutor, så vävar vi rutor alltså, va. Och det är bara början, så har de ju, och gärna, gå gärna in på hemsidan så har vi den där, så vävar vi vadmal alltså. Det är ju långt, håller på väldigt länge här den här leken, varje vers har ju sin. Här exempelvis,
om ni ser, då ska ju flickorna är de som står där. Pojkarna ska liksom springa så där runt, va? I den så vävar vi vadmal. Får gärna ringa mig 82 15 26 07 08 så reder vi upp den här grejen. Sammy, ska du komma och sätta dig? Ja, jag är helt slut efter de här olika. Kan jag visa också önskesånger som vi ska ta kyrkans gosskor. Som man kan ta, vi spelar väl lite grann sedan i slutet av programmet, stämningsmusik alltså, så missa inte detta, utan stäng inte av utan var med. Så kör vi rätt. Är det någonting du brukar lyssna på hemma? Ja, fantastiskt är det. Jag gillar det. Bra. Du har varit i Spanien? Jag har varit i Madrid. Titta i kamerorna nu här och du vet hur du Madrid, snackar. Madrid. Vad hände där? Jag åkte dit med Shubben den där. Vilken är det? Prata vanligt nu. Ja, men han killen som hade ditt program. Okej, ja. Som vad heter han på riktigt? På. Shubben den där. Jag vågar inte säga något annat. Han kommer se det här och flippa över på mig. Han heter någonting vanligt. Men han har ett namn som man kan som man fattar. Ja. Men han gillar att kallas Mini Lamborghini också. Har du gjort den här vadmals leken någon gång? Nej. Aldrig? Tänker du pröva? Om du är med. Ja. Ser vi tillsammans. I alla fall, vi åkte till Madrid. Madrid alltså åkte ni i Spanien, alltså huvudstaden i Spanien. Madrid och ingenting annat. Ja. Och vad gjorde ni där? Vi åkte dit så ofta, vi kom dit så var det lite off där. Alltså skit själva Madrid. Det var inte mycket som hände i Madrid. Det var lite så här, fan, lugnt och fint. Det var en vanlig dag. Ja, precis. Ja. Så det var lite tråkigt. Så vi hoppade på en buss och åkte ut till en liten by som heter Amorata de la Juna. Okej. Okay. Och så vi har en film där precis när vi kommit till byn, uppe på ett berg. Vi gick över ett berg och kom till byn. Vi kan rulla filmen. Vi kan kolla på det här då. Vad spännande, du? Det är fantastiskt. Där han kör över den där. Du är på filmning, så tryck på play när du får den. Nu råkar jag filma när jag ska ge han kameran. Med vilje eller får han? Nej, du har omstag. Får den? Fast jag vill missa den, kärri. Där, missar den inte. Varför gör du så? Är det mitt fel att han kossar missar? I alla fall, där är jag, där är min resväska. Kastar du kameran? Titta, där är jag med min resväska. Varför gör du så? Ja, men jag är på väg ner till bin. Ser du bin där nere? Lite nere, men... Är det den lilla där nere? Där är jag med min resväska. Men har du druckit sprit nu? Nej! Men det är ju inget konstigt att jag har dåligt rykte. Vad är det? Där är nere i byn. Varför ser de så här? Varför har de såna kläder? Jag är så bra så snabbt. Det är ju han en lille... Ja, jag ser ju bara den där. Jag sa ju till dig vad han är. Jag sa ju till dig. Guantanamera. Fast du, Guantanamera, det här är en remix nu. Vi sjunger ju How Many Bitches och Guantanamera betyder någonting, vet du vad? Om man gör en liten twist på det, typ Guantelomera eller något sånt, så blir det How Many Bitches. Alltså hur många fina tjejer? Fina tjejer. Ja. Det är den remixen vi kör. Vi kom ner till den lilla byn och så var alla de där. Den lilla byn. Och det är någon kille som gifte sig, så de hade svensexa. Mm. Och de tyckte jag såg ut som Lenny Kravitz, så vi softade med dem. Vi drack gratis och softade gratis. Och... Vadå? Ni betalade inte för det? Ingenting. Varför inte då? Men jag såg ut som Lenny Kravitz. Ja, men det spelar ingen roll. Lenny Kravitz skulle aldrig åka dit. Lyssna, Lenny Kravitz skulle aldrig åka dit, eller hur? Klart han skulle. Nej. Han har hus i Spanien förresten. Ja. Nej, jag skojar, men han skulle kunna ha det. Ja. Ja. Men så jag var där och de softade med mig och jag softade med dem. Och så vi drack nacken av oss. Från 12 på dagen typ till 7 på morgonen. Alltså, varför kan det inte vara vanligt om man tar några öl och går och lägger sig? Måste det vara så extremt? Vad menar du? Har du mer att visa? Softa? Nej, det var bara det. Var det bara det? Det var bara det. Ja, jag ställer bakom kameran igen. Va? Du går att skicka iväg där på sådana här. Du super ju ihjäl dig varje gång. Det var soft, okej? Okay? Vi får ta en liten sån här mer ordning och reda film här. Hur det ska egentligen vara. Varsågoda. Det var efter en middag i Kopparbergs län. Och jag var henne och denne. Jag var uppe och nere och inne och ute i Kopparbergs län. Får jag ingen korv så hoppar jag i älven. Jag vet inte om du har sett detta, men vi har ju då önskat, eller vad heter det, gissat menar jag. Ja. Vad är det för musik på plattan? Ja, okay. Och då har vi här George Baker exempelvis, va? Ja. Och då kan du känna på den och visa lite grann, det olika finns kameror här. Och så får du gissa, hur låter det när vi sätter på den?
Ja, det här måste, ja, det vet jag. Och du kan få alltså signerat ex Viktor Klimenko. Åh, herregud. Två stycken. Halleluja, Jesus kommer. Halleluja, Jesus kommer. Ja, den har vi där. Men du, nu blir du nervös. Nu blir jag så här tävlingsinriktad. För Viktor Klimenko, det gillar jag. Jag tycker, ja, men Klimenko... Ja. Det får jag. Med den får du ändå, men det vet du. Det, ja, det får jag i alla fall. Den vet du hur han låter. Ja, Klimenko, ja. Men här ska du... Men då ska jag säga vad det är för musik, eller vad? Ja, det är väl någon kärleksballad. Han är barfota. Det är lite Ernst Kirchsteiger över honom. Ska du visa hur han har... Han är barfota där och sen så har han massa hundar, vilket ju... Sankt Bernhards hundar. Det finns ju en historia om det. Det var ju två stycken som låg i snön. Okay. Och så kommer en Sankt Bernhard som är på dö sådär i kylan där. Ja. Och så säger han så här, där kommer... med en sån här konjakskrus hade han åt halsen så här hunden, så säger han så här, där kommer människans bästa vän och en hundjävel också, säger han som är bredvid där, va? Vad tycker du om det? Ja, det är Göteborgshistoria, ja, när det är som bäst. Ja, det är faktiskt bra. Ja. Nej, men det är kärlek, det är långsamma låtar om kärlek, tror jag. Open your heart, det måste det vara. Open your heart, okej. Okay. Ska vi köra ballader alltså? Ja, jag tror att till piano, nej? Nej, till sån tramporgel måste det vara. Nej, men det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Hemma, vet du. Nej, men jag tror att det kan vara till piano, men det kan också vara är till orkester. Är det stor orkester? Det kan vara både och, det böljar fram och tillbaka, tror jag. Han kan jobba sådär lite brett så, va? Så rätt vad det är så gör han en sån här naket, ärligt, när han bara sjunger rakt in har i micken. Har han ljus röst, tror du? Nej, jag tror att han har lite mörk, lite sådär. Inte så som han, den där tjocka, svarta, vad heter han, Barry White eller lite Barry White, ja, han är inte mörk. Så, inte så. Och Demis Rossos är jag han tror han ligger mellan Demis och Barry, någonstans i en slags folkparti. Where is Ross? Kör nu! Okej, vi kör nu, okej. Det är tyskt. Nej, men det är ju tysk ju. Det här är ju... The remix. Have we done it? Den fick du inget på, du? Nej, jag vet inte. Vi ska höra på nästa. Ja. Är det samma? Remix, Peter, remixa lite. Ja, kör lite. Scratch, eller vad heter det? Vi gör det. Hur fruktansvärt. Men det är tyskt, var det du? Det är tyskt hela vägen. Men var inget med, bara piano. Tysk, tycker jag konstigt. Tysk, kan du lägga in den igen? Så har du en chans till. Jaha, vad har jag filat till? Det har jag sparat det faktiskt. Det här är La Papa. G. Lewis Moreno och fågeln Rockefeller. Ja, det låter jättebra. Hur låter detta då? Ja, det måste jag säga att ens min sjuka fantasi kan omfatta hur detta låter. Jag har inte hört det. Men vem är det som sjunger då? Jag har ingen aning, jag vet inte. Det måste vara världens sämsta idé att vara buktalare på skiva. Pippo Caruso har arrangerat det. Ja, men det, in curvo, krak, krak, krak. Kan liksom, ja, men den måste ju han sjunga, den in curvo, krak, krak, krak. Tror du det? Det sjunger fågeln. Men det går ju inte att bevisa vem som gör det. Det kan vara prat också. Men vad tror du, det är glatt? Eller det, ja, det här är ju glatt. Det kan ju inte vara ledset. Det blir helt sjukt om det är ledset. Fast det har varit intressant. Ett Lars Norén skrev manuset och så hade man dem. Hade man den sköna fågeln. Alltså, vilken utmaning han då? Han poliserade som fågel som gick omkring och var elak mot sin familj. Åt upp ansiktet på honom plötsligt under en av de hemska, de här inledande scenerna. Och så får man, vad menar han, bygger upp ansiktet? Först tigger upp pengarna, sen får han gå till amerikansk läkare. Ja, och så kom, ja just det, precis. Det är lite så. Det är så, va? Och så blir de alkoholister allihopa. De blir det, och föräldrarna åker med på ett hörn. Föräldrarna åker med på ett hörn också. Hur hans, den här fågelns föräldrar ser ut, det är lite intressant att ta reda på. För han har ju väldigt, jag vet inte, den som ska spela väldigt spröda ben. Han har väldigt spröda ben. Jag undrar vem som ska spela de rollerna sen när den går upp på Dramaten. Vem skulle kunna vara Rockefeller, tror du? Rockefeller på Dramaten? Ja. Det är Örjan Ramberg, tror jag. Örjan Ramberg, lite, är han så klen i benen alltså? Ja, men det kan han säkert. Örjan Ramberg, det är han. Det är han, stor som han är lång. Jo, han är stor, men han är lite klen där nere. Är han det? Ja, det vet jag inte. Vi får väl fråga, han har ju väldigt vacker fru. Ja, alltså då han. Ja, just det, hon, han är ju svärson till Claes Eriksson, just det. Och då kan vi ta reda på det, för honom känner vi ju. Jag frågar Claes Eriksson om han är klen. Då ska vi lyssna. Rockefeller, var är vi tidsmässiga? Vi har gått faktiskt. Jag trodde det var slut alltihopa. Ja, det här hade jag. Det här är ju sväng ju. Så. Ja, men kör remix. Vänta, vi måste höra först. Det här är ju jättebra. Vill du bara köra? Nej, det är så du förstår ju alltihopa. Det var ju fruktansvärt. Det här är ju svinbra. Mupparna, eller vad heter det? Det här är jättebra. Men det här var lite svängigt ändå någonstans. Det hade du lite rätt. Det är fågeln. Det måste vara fågeln. Mörk kan vara i rösten. Ja, det är det som gör att det blir en slags motsättning i karaktärer. Jävlar vad mörk kan vara i rösten. Fruktansvärt bra fågel. Det gör jag. Det är jätteroligt.
Nu har vi den sista här, du. Fan, den satte du ju rätt bra alltså. Ja, det tycker jag faktiskt att jag satte. 1-0 nästan det, va? Ja, det är det, va? Bäst av tre, det kommer den sista. Ja. Two Highland Lads. Det är någon slags förlag. The Alexander Brothers. Men det är lite förlaget att han, vad heter han, Mel Gibson, utan han har filmen som han kilt på. Ja. Det är det, han fick inspiration. Vad heter det? Braveheart. Braveheart, jo, det den? Braveheart. Ja, det är lite sån. Lång, och den var lite så här deppig och det var lite allvar. Ja. Men det måste vara den. Och den andra, han Liam Neeson, också gjort en sån här. Han gör också mycket så här skotska frihjältar hela tiden. Och får en massa Oscars utnämningar. Så fort man gör det eller att man spelar lite så där konstigt. Är det så? Ja, då får man det. Peter Apelgrens Lycka till presenteras i samarbete med Arkitektkopia och Athena Amatörer. Gott folk, välkomna ska ni vara till programmet Lycka till som sänds härifrån Västergatan 423 i Göteborg 916 52. Här kan man kuvertet dagdrömmare eller där någonstans. Så hittar man två stycken korslagda arbetsblad alltså för att jag ska öppna den. Så bryr jag mig inte om det överhuvudtaget. Vi har Leif Malmberg här idag trodde vi, men Leif kunde inte komma så vi får hålla till godo med Claes Malmberg, mindre känd. Så är ju inte arkitekten utan det är ju han, vad ska jag kalla honom för, skådespelaren, underhållaren, komikern och så vidare, den underbara och alltid lika trevliga Leif Malmberg, och Claes Malmberg som kommer hit. Sen har vi en till och glömt av i all hast vem det var, men någon ska vi väl klämma in i den andra stolen för att väga upp den här, i det här programmet alltså. Lycka till, vi visar några flygbilder över München alltså, Münchenbryggeriet som vi bron där, Karlsbruse bro menar jag, som ser ut så där lite grann. Vi har gjort en animerad bild, det är ju våran kära Bladini som har gjort den, har pillat den här egentligen. Ska han hålla på med Göteborg idag alltså, men han har gjort ett litet, ska man säga, som ett artificiellt flygfoto över, ser jag ju att det är ju Vatikanstaten eller något liknande, det är som det var. Och vad som helst. Chansen på att det är europeiskt eller vad någonstans där. Och här ser vi hur Gert Stingård som har ju har ritat en grej, står här rakt upp i luften så här. Det var någon annan också. Sen så klipper man in så här. Det är London plötsligt. Och kom ihåg Jack the Ripper-filmen förresten. Det som Bruce Willis spelar i där han så får det en halv kilo hash. Och fick en massa psykos som fick på tiden att han fick. Den här filmen pratar vi inte om idag. Det är mot hur mycket. Då får man till programmet. Lycka till! Förra veckan på Tutankhamons Tutankhamon ihåg att Gulbanos hade fått ståfräs och sprang runt omkring och vi har hjälpt med detta, aldrig varit med om maken. Plötsligt så kommer hans föräldrar fram och bestraffar honom för detta. Nu är han ledsen mot det. Nu gråter han ut här i krubban och då steg den gamla ronkigubben Ronkis ut och sa, nu får det vara slut, sa han till en man som inte alls såg ut som de andra, som hade skägg som är så ut som en vikingahövding. Vad gör du här din gamla viking, sa han. Ska väl du skita dig? Då knackade han på dörren och sa, det här får vi göra upp i boxningsringen där inne. Men där låg ett fronting och lipade och hade rökt hashish. Pappa, jag måste sluta med drogerna, vet du, det här går, sa hon. Du måste hjälpa mig. Hjälpa och hjälpa. Och så kramades hon lite några äldre män som inte vet alls vad han skulle göra där. Så, vi måste presentera den för vikingövding som har kommit hit. Vikingarna, sa hon. Är inte det ett dansband? Nej, för fan, det var många tusen år ska dansbandet vikingarna i kung från kungel uppstå. Men Jack Lennstrand och alla de här människorna. Jack Lennstrand, sa hon, låter ju väldigt konstigt. Det är som Jack Daniel, sa han. Jack Daniel. Claes Malmberg då, sa han. Vad är han? Europa vikinghövding. Och han som gjorde Ronny Jönsson en gång i tiden. Jag ska ta fram och läxa upp honom. Han pratar precis som jag, sa han. Nu pratar inte som jag gör, utan som mer som Ronny Jönsson gjorde vikingen. Vi hör ju inte den rösten, för det är bara speak over nu. Nu kör en moped förbi bakom ryggen på mig. Det har ju inte alls med den här tiden att göra. Oj, jösses. Precis, jag är hemskt ledsen. Jag sitter... Yeah.
jävla. Jag sitter här och läser i dagens Göteborgspost om tv-programmen som kommer i kväll. Mycket fina grejer. Peter Jöback live på Oscars exempelvis. Veronica Mars kan man titta på. Ettan är detta. God morgon Sverige. 16.10. Det har ju redan varit. Och sen kommer alltså, det förra veckan är detta. Så ni har ingen användning för det nu kan man säga va. Och så är det Bolibompa Berg 18 som vanligt. Det är ju med han Rasmus på luffen. Och så Hotell Cantarell. Har du sett Hotell Cantarell? Vad fan är det? Det är en kantarell och så har de ett hotell och där är de inne, lite som Möpparna är det kan man titta tecknad på. Grej. Teck och Bobster, har man tur så är hon, vad heter hon, sötnosen. Sara någonting? Nej, heter du inte alls det. Jenny. Heter du inte alls det. Och sen så efter det så är det handboll, Polen, Sverige, men nästa vecka vet vi det. Så nu lägger vi in det här, hur det gick i den matchen, kolla. Så vet vi det, fast det är här förra veckan, live on tape and proud of it. Angel Eyes, amerikansk drama, tvåan, The Wire 22 och en kanonbra serie som har börjat. Och konsten att som sprängkraft, sån där kulturprogram i tvåan, klockan 20.00 har vi. Påskårsmiljonärerna på 4, 19.30 bland annat. Massa att se på tv om man vill, förra veckan alltså. Vad är det med dig? Jo, vi ska...